Yes, varmt välkomna ska ni vara till TV Vision Sveriges livesändning från Göteborg. En onsdag kväll, 30 augusti, och vi är tillsammans igen. Underbart att just du vill vara med oss, vill lyssna och vara delaktig i den här sändningen. För det är alltid spännande att dela dessa 3 timmar tillsammans med våra tittare, tillsammans med dig som är min eller vår familj, Visionfamiljen. Och det är underbart att jag kan välkomna dig från hela mitt hjärta som programledare till dig. Varmt välkommen. Och ikväll ska vara en kväll där vi ska göra någonting tillsammans. Någonting för Vision Sverige. Och det är att vi ska bygga Nehemjas mur tillsammans med dig. Och det är ju, det var länge sedan vi gjorde detta. Vi hade sommarkonferens och vi hade ju Albanien-kampanjen. Och de pengarna går ut från vårt konto. Men nu kommer det in på grund av att just du kommer att välsigna oss. Jag hoppas att du verkligen känner att det är hösttider. I höst så börjar man så, eller hur? Och jag hoppas att nu ska vi tillsammans börja så in i Guds rike. Så in medel som kommer till Vision Sverige. Och det är därför vi börjar nu med Nehemjas mur-koncept igen. Det är det som är så fantastiskt, för vi vet att man behöver inte säga så mycket. Man behöver inte göra så mycket, utan ni känner redan behovet. Ni vet att du kan vara med och bygga det här osynliga muren runt omkring Vision Sverige. Och det gör du i och med att du skickar in 500 kronor till Vision Sverige på Swish, på Vips om du är från Norge. Plusgiro om du inte har Swish. Men också, det finns folk som ringer till callcenter och berättar och talar om för oss att jag har varken Swish eller Plusgiro, men jag vill ha inbetalningskort. Så vill du det, vill du ha det på det sättet, så jättevälkommen till oss ikväll. Men lyssna nu, det är ju så fantastiskt att vi kan börja med kvällen med att en riktig uppdatering, och folk har börjat redan 7 på morgonen att ge pengar till just det enda målet. Och Urban 100 kronor, Jan-Erik 500. Nu kommer första stenen ikväll. Jan-Erik 500 kronor. Halleluja för den här stenen. Sven-Erik 100 kronor, Sven-Erik 100 kronor, Sven-Erik 100 kronor. Då är vi 400, så jag behöver en till för en sten. Och så är det Stig Junaus, så är det 300 kronor. Och då blir det en sten och 200 kronor till godo. Amen, nu nästa sten kommer in. Så har jag 200 kronor till godo. Carmen 500. Tack Carmen för det. Du kommer en sten till. Så är det Kristina med 725. Då är vi framme 200 och 200. 425 kronor har jag till godo. Och en sten. Halleluja. Tack Carmen. Och Karina 300 kronor. Då är det, då har jag en sten och 200 kronor. Halleluja, det blir mycket nu när det blir så här halvt. Och då är det Anne 250 kronor precis till en sten. Halleluja. Det är så välsignat att börja den här kvällen med 1, 2, 3, 4, 5, 6 stenar. Halleluja. Och det är det som är styrka i Vision Sverige. Att vi har inte stora företag. Vi har inte regeringen. Vi har inte staten som betalar. Utan vi har dig, våra älskade vänner, som ser i behoven och som swishar in eran gåva. Och det är ju så fantastiskt. Så fortsätt att göra detta under kvällen. Vi har en speciell kväll ikväll. Vi har en speciell gäst ikväll. Och jag kommer att intervjua honom
alla dessa tre timmar. Vi kommer att höra mycket mer om hans liv och det som Herren har lagt på hans hjärta. Och det är Gaudat, vår egen tv-chef. Det är nämligen så här att han alltid kommer in när vi behöver, när vi har kampanjer, när vi har ena och det andra och det tredje. Men vi har aldrig haft en kväll med honom där han kan dela från sitt hjärta, berätta om hans uppväxt, hans väg till Norge och hans väg till frälsningen och hans väg till Vision Norge och hans väg till Vision Sverige. Och sedan sista två timmarna där så ska vi dela, eller så ska han gå djupt in i Guds ord, där vi ska plocka av hans videos som han gör på nätet, nämligen om Abraham och Sara och Kain och Abel och Isak och många, många, många fler. Lot, Noah, fantastiskt. Det kommer bli så underbart. För han är inte bara en tv-chef, han är ju en lärare, han är ju en gudsman, han älskar ju att gå in på djupet i Guds ord. Och det kommer bli så fantastiskt när vi kan verkligen utan någon stress, utan någon press, bara samtala om dessa underbara ämnen. Och det kommer bli helt fantastiskt. Du vill inte missa det här, det vet jag. Så jag tänker på alla människor som är med ikväll. Gud välsigna er. Det är ju många som skickar hjärtor och tummen upp. Och jag tackar dig och Rickard som skriver, jag är med från Mariestad. Och jag vet att det kommer många, många fler. Det är nämligen så här att när du är med och vill välsigna Vision Sverige, så när du skickar din gåva, 500 kronor. Du behöver inte skicka 500 om du inte har. Men skicka gärna någonting så att du är med och så in ikväll. För du såg att även 100 kronor och 200-300, vi samlar ihop. Och sen blir det inte 500 för dig. Det kanske blir en 100, men du är ändå med. Och så bygger vi den här muren, den andliga muren runt omkring Vision Sverige. Och vad vill jag säga? När du skickar en gåva, berätta gärna vad Vision Sverige betyder för dig i kommentarsfälten. Inte så långrandigt, utan med några få ord så läser jag det här så att vi alla kan få del av den här underbara plattformen som heter Vision Sverige. Jesus har gett oss den här möjligheten att verkligen gång på gång, dag in och dag ut, välsigna människor. Och vet du, innan vi lyssnar till första sången, innan vi välkomnar Gaudat, så vill jag bara berätta för dig som jag har precis hört. Den 28 augusti 2016, vår första livesändning på Vision Sverige. Alltså sju år sedan, nästan på dagen, 28 augusti, nu är det 30 augusti. Så nästan sju år på dagen så har Gud varit så fantastisk. Så full av favör och välsignelse till oss så att vi kunde fortsätta dessa sju år. Vi skojar lite grann och så säger vi att först det var en omvänd ordning. Först sju magra år, men nu kommer det att bli sju feta år där vi kommer att växa. Där vi kommer att ha mycket, mycket större arbetsfält. Och varför? För att vi kommer alltid att upphöja Jesus. Så tänk den dagen 2016. Det var Jonathan Svensson som ledde programmet. Och det var ju Heinz Weissbrott och Per Åkvist som var första gäster på den här första, alldeles första sändningen på Vision Sverige. Nu är vi sju år efter och nu har vi vår egen tv-chef med oss att fira dessa sju år ute i luften. Nära dig, i ditt hem, nära ditt hjärta. Så vänner, nu kör vi. Den här kvällen är en kväll där vi ska lyfta upp just Jesus först och främst. Men också en man, en visionär, Guds människa, Gaudat, tv-chefen. Så varsågoda, nu sjunger vi med Johan och Gunilla. Det bästa i livet är att tro på Gud. Fantastisk sång, eller hur? Vilken underbar början av den här kvällen. Tack Jesus att det bästa liv vi har just nu. Varför? För han har gett oss
det nya livet och vi lever det tillsammans med honom. Och nu välkomnar jag, precis som jag sa, tv-chefen, men egentligen min gäst ikväll. Yes. Hur känns det att vara gäst, Gabriel? Det känns väldigt bra. Jag ska pröva att snacka sakta. Ja. Jag kan inte lova, men jag ska pröva. Vi kan börja med att sakta och sen kommer det att stiga. Ja. Men det är väldigt härligt alltid att vara i Sverige. För mig det bara värmer mitt hjärta. Så jag är så tacksam att jag är här och jag är så tacksam för allt som Gud gör i Vision Sverige. Mm. Yes, precis som jag sa i början. Vi hörde alltid på TV när det gäller kampanjer, pengar, Albanien och lite hjälp hit och dit. Men vi vill gärna höra dig, människan, pojken, Gaudat. Du kommer från Egypten och... Och där, vi vet att det är många muslimer där, men det är också många koptiker där som är ortodoxa kristna, om man säger så. Berätta lite grann, innan du börjar, om dig själv. Vad är det för skillnad mellan en ortodox och koptiker och katolik? Så att vi får lite hum om det. Jag snackade med en pastor idag och jag förklarade för han lite. Han hade inte peiling om Egypt. Så det har gått att folk i Sverige vet att det finns runt 95 miljoner bor i Egypt. Och 15% av dem är kristna. Det är det urbefolkning, akkurat som samer här i Sverige. De som har varit från gammeldag, den urbefolkning, som indianer i Amerika eller samer i Skandinavia. Det är det urbefolkning folk, det är de kopter. Så koptisk, eller kopter, de kommer från ordet kipt eller ekipt. Och den är de folket som inte konverterat till islam i 600-talet. För i för 600-talet hela Egypt var kopter, så var alla kristna. Och när kom araberna in i Egypt och i löpet av 200-300 år, många av de kopter, de konverterade till islam och flera araber flyttade till Egypt, så blir blandning. Men det finns en folkeslag eller en grupp som inte blandar sig i äktenskap med muslimer eller konverterat till islam och fortsätter vara kopter. Och det är den som är där runt 50 miljoner. Och bara de sista 200 år med britterna som de kom in i landet startade evangelisk församling och det börjar flera av de kopter. Alla var ortodox 300 år sedan, men någon av dem börjar kom till tro och vara kristna. Vi kallar dem troende. För alla är kristna, ja, så vi kallar en kristna ortodox eller troende, de som är frälst, de som är evangelisk. Så vi har två miljoner, mellan 2-3 miljoner som är evangeliska frälsta. Mm. Och hela de som är icke-muslimer, runt 50 miljoner, det är koptere. Och det är, även om vi snackar arabisk, men vi har icke arabisk blod, vi har icke arabisk kultur, men vi är i kultur, vi snackar arabisk och så, men vi har icke med blod. Mm. Tillhöra araberna, men det är de som är faro descendants, som vi kan säga. Ja, precis. Ja, absolut. Och du föddes i en koptisk familj? Jag är född, min familj var en blandning, så vi har en i det familjetri, någon kopter ortodox, någon evangeliska, men jag växte upp i en ortodox kyrka. Jag var en altarboy, gå till kyrka varje enaste dag. Egyptare, det finns inte någon som inte tror på Gud i Egypt, så alla går till kyrka. Barn som är, alla de som är kristna går till kyrka och de som är muslimer går till moské. Så vi är, religion är väldigt viktig för oss som egyptare. Vi är en av de mest religiösa land i världen, så religion är identitet. Så jag växte upp i en ortodox kyrka och jag var väldigt rädd. Jag var en vanlig gutt som bara ville höra om Gud. Men för mig, jag såg på Gud som en gammal man. Sitter i en kyrka, vi går till han, vi ber till han. Och bara inte göra han sint, för då han kan smita mig. Så jag hade en image av Gud att han är upp på toppen. Han är långt borta, ja, han är långt borta. Som straffar. Ja, men jag var väldigt vanlig egypter, 14 år. Jag hade tro på Gud, tro på Bibeln, tro på Jesus och allt, men jag var inte frälst. Mm. Men jag var väldigt, jag kunde dö för min tro. Det är helt okej. Hvis du inte nekter Jesus, vi dräper dig. Jag kunde bara säga nej, dräpa mig, jag kan inte nekter Jesus. Men jag var inte frälst. Mm. Och det är det som är med ortodox, det är skillnad med ortodox, att de tror på mycket, men den uppenbaring och bli fött på ny är inte där. Ja.
Ja, men det är väldigt viktigt att att vi har den här grunden att förstå lite bakgrunden. Hur är det att vara i Egypten på den tiden? Och även idag, som du sa, det är ju mycket muslimer, det är ju ortodoxa, men det är också evangeliska kristna. Ja, och, som är ungefär 2-3 miljoner idag. Ja, och det är väldigt aktiv evangeliska kristna. De har pinse, de har presbyterien, de har baptister, och det är stort samfunne, och de kristna egyptierna, de gör mycket bra för hela Mittösten. Så kristendom i Egypt är väldigt stark, och vi också, ja, det är skillnad mellan västlig kristna och Mittösten kristna, att vi är vant till Bibeln. Bibeln är väldigt viktig för oss, alla bibelhistorier vi känner det, och we know it by the heart. Så vi alla går till söndagsskola, och de bibelhistorier vi känner det väldigt gott från en vanlig gudstjänst, när en predikant preker, de må preka från cover till cover med kanske 38 bibelvers, och nämna helvete 5 gånger. Det är vanligt, alltså det bibeln tar stor plats mer än andra ting, som lovsång, och det är det var stark, bibeln är så stark, och det är viktigt. Och det kan vi kanske komma till i löpet av kvällen, snacka om det, hur viktig är Bibeln i vår tro. Absolut. Ja. Absolut. Och vi kommer, precis som jag sa i början, vi kommer att ha tid där Gavdad kommer att fördjupa sig i de här bibliska frågor som kanske inte många tänker, men det finns efter varje person, i varje persons det som beskrivs i Bibeln, så finns det någonting, hemlighet, varför finns han eller hon där, och det kommer vi att prata senare ikväll. Men Gavdad, du sa att du var 14 år gammal när du blev frälst. Hur gick det till? Berätta igen. Alltså, det är en lite intressant historia. Pappan min döde, jag var 13 år. Och det var en kris i familjen, självklart, för när pappa min döde, och jag var den yngste i familjen, jag har 3 syskon, så jag är nummer 4, det är yngst. Och jag hade några vänner på skolan som de är evangeliska, och jag var den som är väldigt stark ortodox, och jag började förfölja dem, för de är i sekt, de är evangeliska, det är inte bra. Och då ett eller annat som skedde, att de inviterade mig till ett ungdomsläger, så jag bestämde att gå. Och så när jag gick där, det predikant började och snacka om, jag egentligen spurte mamman min, kan jag gå till det ungdomsläger? Hon sa nej, för det på en situation, familjen, så hon sa nej. Så jag rymde från huset. Yes, jag är rymt och kom inte tillbaka i 10 dagar. 10 dagar. Det var en dramasituation, och så jag var inte den snillaste gutt, för att säga sånt. Men då jag är rymt och bodde i gata 2 dagar, och då jag gick till ett annat by, den ungdomsleir, och jag var 13 och 14 år. Och när jag gick där, jag var så sliten, så mens han preke, den som preke, mens han preke, jag sov. Jag släppt. För jag var så sliten. När jag sov, och efter han är nästan färdig med preking, jag stod upp med, och då han sa, det var han sa, att hvis du inte känner Jesus och dör ikväll, då går till helvete. Och då du har möjlighet nu att du kan komma till himlen hvis du tror på Gud. Nu, och lyfte honom upp. Och då jag såg på mina vänner, alla gråter, och de lyfte henne upp. Så jag bara förstod inte helt vad som skedde. Så jag bara lyfte armen upp och tog emot Jesus. Och det tog mig kanske 5 månader efteråt att förstå vad det betyder att bli frälst och varför det, och det skedde vidare, och det jag blev förändrat, att jag var väldigt aggressiv, konkurrensdiktig, alltid ville vara ledare, men Gud började att jobba med mig med också alla de ortodoxa argumenter, och så det var en resa, tog nästan halvt år. Och när jag blev frälst, det som kopplat mig till, det var 2 ting som var väldigt viktiga för mig, att jag snackade med Gud hela tiden, kallade bön eller bara gå på tur, men jag hade varit i en samtale med Gud hela tiden. Och så Bibeln, jag kopplat mig till Bibeln, Gamla testamentet, Nya testamentet, bara ordet, och läste ordet mycket och studerade ordet. Så i det på 2 eller 3 år, det var det som kopplat mig i tro, att jag har personlig relation med Gud, och lärde och snackade mycket om allt i livet mitt, alla mina problemer, bara gå på tur med Gud, och bara
snakke med han. Så det var ikke veldig religiøst, det var bare veldig normal snakking. Og det begynte å kjenne når Gud begynte å snakke med meg, og så leste mye i Bibelen. Det er min, og, det, så i min ungdomstid, vi var en gjeng, men vi var ikke helt A4, vet ikke om du har forstått i Sverige, A4, altså ikke normal. Jeg var ikke den ideelle gutt til å være en ungdomleder eller søndagsskoleleder. Jeg var alltid ha litt mer aggresjon inni meg til å gjøre noe ting annerledes. Og det eneste jeg klarte, og vi klarte når jeg var 17-18 år, den eneste gaven vi har, jeg klarer ikke å synge, jeg klarer ikke å preke, jeg klarer ikke å være den som leder søndagsskole. Det eneste vi kunne gjøre, at når vi går til ungdomsleier, vi lager sketches og mobber folk. Mm-hmm. Det var din spesialitet. Det var min spesialitet. Og det var veldig komisk. Og det var, når du gjør vitser, og egyptere er veldig vant med vitser og bare mobber. Det er en del av kulturen, det er veldig annerledes enn i Skandinavia. Men dette var ikke den tjeneste, men det startet når jeg var 18-19 år. Vi bare satt sammen og sa, ok, vi vil gjerne ha teaterstykke og fortelle vår historie, hvordan vi blir frelst. Så vi bare samlet min historie, min vennhistorie, og vi skrev et enkelt manus om djevelen prøver å ta folk ut av kirke og den krigen, den åndelige krigen, og vi skrev et manus. Og da vi spilte det i en ungdomsleier, og folk begynte å bli frelst. Radikalt, altså de som er veldig vanskelig, de så på seg på teater, at det var meg, det er akkurat det meg. Og da, i det teaterstykket, det var nesten hele evangeliet, at hva djevelen prøver å gjøre i ditt liv, hva Gud gjør i ditt liv, det er ditt valg, skal du følge djevelen, skal du følge Gud. Og folk begynte å bli frelst, ungdom begynte å bli frelst mye. Wow. Og i løpet av 3-4 år, plutselig vi etablerte en tjeneste med vi reiser rundt i menigheter og ungdomsleier og etablerte en kristen teater. Og da jeg begynte å lese om Henrik Ibsen og Strasbourg, de forfattere, fordi jeg måtte lære meg hvordan jeg skriver manus. Men i den tiden vi hadde flere, ja, jeg kunne si flere tusen bli frelst gjennom dette. Men det var ingen som ledet den gruppen, fordi vi var alle samme ungdom, samme alder. Og da jeg måtte, noe måtte gjøre det. Noe måtte lede, noe måtte skrive manus, og vi må be så den hellige ånd kan komme og bruke oss. Så vi brukte mye av det vi lærte mens vi jobbet, mens vi kom i tjeneste. Og etterhvert, noe må preke etter teaterstykket til å bare høste folk inn i frelse. Og vi inviterer en pastor, han forstår ikke helt hvordan kan jeg gjøre det med den måten vi jobber. Og da en av oss kan preke. Hvem skal preke? Kanskje du kan prøve å preke. Så begynte å preke, og da Gud begynte å jobbe med oss at dette er en tjeneste. Og da jeg måtte gå tilbake i Bibelen, kan Gud bruke drama? Du kan synge, du kan preke, du kan være ungdompastor, men kan du være en skuespill? Og det er en tjeneste. Er dette Guds? Kan dette være en tjeneste? Og selvfølgelig finnes ikke noe katalog til å finne det. Du kan spille trommer, du kan spille gitar. Det er en tjeneste, men kan du være en skuespill? Så for meg, jeg måtte bare grave inn i Bibelen. Og for min overraskelse, jeg fant at Gud brukte drama så mange ganger i Gamle Testamentet. En helt åpenbart måte at Gud sier til Ezekiel, du må sove 40 dager sånn, og du må sove 40 dager sånn, og Gud sier til Isaiah, 360 dager. Ja, og så forteller Isaiah 20, han sa, du må løpe naken. Ja. Og så, hvorfor Gud bruker bilder? Ja, når du sover sånn, og de spør deg, du kan fortelle den budskapen, men det må visuelt må komme inn. Det er pantomime, vi kaller det pantomime, den som er pantomime, ja. Og så Jesus brukte masse parables, parables på norsk, historie. Jesus lignelse. Og fortelle med historie. Og jeg fant det hele Bibelen egentlig er historier. Og for meg også, det var når da Gud snakket med Moses, og Moses kom til farao. Og de første fire plager, Moses gjør en plage, forandre vann til blod. Og de også, alle de magicians fra farao, de gjør akkurat samme.
Og Moses forandrer stab til en slange, og de gjør akkurat samme, men da Moses slange spiser deres slange. Det var for meg et bilde at ja, verden bruker film og bruker drama, men det egentlig kommer fra Gud først. Mm. Og Gud kan bruke dette til å nå mennesker. Absolutt. Så jeg har vært i dette i nesten 7 år i Egypt, fra 1990 til 1997. Og det vokste stort, og på grunn av at jeg var en unge leder, og jeg hadde ikke så mye folk rundt meg som coachet meg videre. Vi hadde en stor suksess i tjeneste, men det var en del saker inni hjertet mitt som begynte å skake. Stolthet, konkurranse, fokus, identitet i tjeneste. Så jeg gikk i skikkelig en felle på det. At jeg var dyktig i Bibelen, jeg var dyktig i min tjeneste, og folk blir frelst. Flere organisasjoner kom fra Amerika og ville bare gi meg penger til å bare fortsette hva jeg gjør, fordi det er fantastisk hva jeg gjør. Men inni meg, inni hjertet mitt, jeg hadde masse saker som, når du har stor tjeneste, veldig lett å bygge din identitet av hva du gjør, og hvem du er hva du produserer til Gud. Mm. Og det var en stor greie. Og Gud begynte å jobbe med meg enn det. Du må omvende deg med dette. Du må omvende deg med dette, men jeg gjorde ikke det. Og jeg var veldig åpen i kveld, så jeg bare snakket om det. Og det som er interessant er at Gud ville ta meg fra den store tjeneste, men det kunne vært veldig vanskelig at jeg sier ja til det. Så jeg fikk mulighet til å reise til Amerika til å gå til bibelskole. Og selvfølgelig, jeg følte at jeg kan gjøre det som en ferie. 3 måneder ferie i Amerika eller Los Angeles, så kan jeg ikke si nei til det. Det er veldig bra. Men det jeg visste ikke, at Gud planlegger at når jeg går der til Amerika, jeg kommer ikke tilbake. Så Gud bare, he tricks me. Altså, Gud kan av og til bruke... Lurede meg. Han lurte meg. Fordi hvis han sa til meg i 1997 at du går fra Egypt til Amerika, skulle jeg komme ikke tilbake, skulle jeg aldri sagt ja til det. Men jeg sa til, jeg hadde en jobb, jeg hadde en tjeneste, og jeg var en av de mest populære i Egypt i denne tiden. Og jeg sa til dem, jeg reiste 3 måneder til Amerika, og kom tilbake og fortsette å lede den tjeneste. Og første uke jeg kom til Amerika i bibelskole med ungdom i oppdrag, etter 2 dager, Gud bare sier til meg i min benne, jeg bare kan be og vise at jeg be og... Og bare Gud sier til meg at du kommer ikke tilbake til Egypt. Legge alt på alteret. Din tjeneste. Jeg hadde en kjæresteprosjekt i Amerika. Den jente, din tjeneste og alt. Du kommer ikke tilbake. Og i 3 måneder, jeg har vært på bibelskole. Og bare Gud bare satt meg i en fengsel. Og han bare tok alt mine karakter, alt som gir meg stolthet, mitt språk, min personalitet, min tjeneste. Jeg gjorde ingenting uten bare å lese Bibelen, være på bibelskole og be. Og that's it. Ingenting, ikke mer enn det. Og i de 3 måneder, Gud bare, jeg kaller det på engelsk, he put me in a washing machine. vaskemaskin med alle de, og begynte å vise meg at jeg hadde min stolthet, min identitet er i mitt tjeneste. Han slipade din karakter, yes. Eller hur? På ett sätt som det kanske var lite smärtsamt, men ändå han fick ta bort det som inte skulle vara där i ditt hjärta. Det var förfärdligt. Fruktesverd, det var på svensk. Fruktesverd, det var forferdelig, fordi jeg bare satt der i Amerika, hadde ikke penger, jeg hadde ikke fremtiden, brant alle båtene tilbake bak meg i Egypt, og jeg visste ikke hva skal jeg gjøre. Og Gud, hva skal jeg gjøre? Og han sier ingenting. Du bare sitter der i benken og gjør ingenting. Men jeg kan preke, men jeg trenger ikke du til å preke. Det er ikke viktig for meg at du preker. Det er viktig for meg er hjertet ditt. Ja, men jeg er flink på det, men det er ikke viktig at du er flink på det, og du er ikke flink på det. Det er ikke det viktigste. Og jeg husker veldig godt, jeg må fortelle en historie. Det er interessant, fordi jeg har bedt mye, og fast, og alt du kan tenke på i de 3-4 måneder. Og en gang de inviterte meg i en Halloween-dag, Halloween-kveld, skal sende oss en gruppe og preke på en ungdom som heter i Los Angeles. Og jeg sa, nei, jeg kan ikke, jeg må bare be til Gud og se hvis Gud bare tillater meg til å gå og preke. Så jeg gikk og bedt nesten 2 timer.
Og Gud ga meg en budskap, så jeg var veldig happy. Nå jeg kan preke igjen. Og jeg gikk ut fra bennerom til å hoppe inn i bussen med den team som skal reise. Men den team forlata meg og reiste videre. Så jeg stod der, og ingen, den gruppen som skulle reise med, de bare, fordi jeg var litt sent, de bare forlata meg. Så jeg gikk til leder og sa til han, hva skal jeg gjøre? Nei, men hvis din gruppe reiser, gå med den andre gruppen. Så jeg gikk med den andre gruppen, og jeg tenkte, ok, jeg går der og kanskje preker til de ungdom der og sånn. Og jeg går der, de har ikke møte, de har bare karneval. De har bare barneleker. Så barneleker, hva skal jeg gjøre? Jeg har forberedet en budskap, og jeg skal preke nå. Og det som kom til, de sa til meg, nei, alt du skal gjøre nå, at de barna der, de spiller en golf med en liten plastikball. Hva skal du gjøre? Du skal bare assistere dem. Og gi dem ballen tilbake. De kastet ballen, og de kom tilbake. Og jeg var så ærig. Jeg var så ærig på Gud. Altså, hva skal jeg gjøre? Jeg forberedet og bedt, og de satte meg her med de dumme barna til å bare gi dem ballen frem og tilbake i en time. Og da Gud snakket med meg og sa, jeg er glad i deg. Jeg er satisfied med deg. Akkurat som du preker, og når du tjener de barna. For meg, det er hjertet ditt som er viktig. Du elsker pulpit mer enn meg. Wow. Og for meg, det var en sjokk. Så Gud, er du fornøyd at jeg bare tjener barn og ikke preker de fantastiske prekene som jeg har forberedt? Og jeg sa, nei, jeg er ikke interessert i dette. Jeg er interessert i at du tjener de barna. Og jeg lærte dette at det er, ikke hvem, det er hjertet som er veldig viktig. Mer enn noen andre ting. Vi kunne gjøre masse ting, men Gud har ikke behov for oss. Mm. Og det er vi tappet som predikanter, at vi tror at Gud har behov for oss. Gud trenger og Gud behøver oss. Han behøver ikke oss. Han bare bruker oss som en samarbeidspartner. Men hvis vi føler at vi er viktige, da vi taper. Mm. Og etter dette, da jeg søkte... Du kan si bare når det blir en pause, men jeg søkte Gud og... Ja, broren min bor i Amerika, og han har firma, og han sa til meg, nå du er ferdig med den bibelskolen, du kan komme, og vi etablerer deg i Amerika, så du kan bo i Amerika med oss. Og Gud sa til meg tydelig at nei, etter 2 år, jeg tar deg fra Amerika til et annet land, ikke setter røtter i Amerika. For meg det var veldig rart, for jeg elsker Amerika, men jeg bedt, og Gud sa, nei, det er ikke Amerika som er ditt misjonmark, det er et annet land. Jeg visste ikke hvilket land. Og etter to år akkurat, jeg ledde en gruppe i Thailand, i Ukraina, og jeg traff en nordmann som jobber med ungdom i oppdrag i Norge. Og de inviterte meg til å komme til Norge. Og jeg bedt, Gud, er det til deg? Jeg visste ikke hvor Norge er. Ingenting om Norge i det hele tatt. Og da jeg sa, Gud, er det til deg? Og det, Gud bekreftet med flere punkter at dette er meg, det er dette Skandinavia. Du skal gå til Skandinavia. Men jeg måtte ha visum, for jeg har en egyptisk pass, og det er ikke lett å komme til Norge. Så jeg gikk tilbake til Kairo, og jeg skulle søke på visum. Så jeg gikk til ambassade, norsk ambassade i Kairo. Det var før Schengen, så jeg måtte gå på den norske ambassade. Og jeg søkte, og det var en veldig rart pakke, fordi jeg er egypter, har ikke penger, og jeg skal komme til Norge som misjonær. Så de som tok imot papiret, de sa, du får avslag med en gang. Det går ikke. Hvis du skal ha turismvisum, det kan vi jobbe med deg med. Men du skal gå misjonær. Vi trenger ikke misjonærene i Norge. Hvis du er en imam, da vil vi gi deg visum, fordi vi trenger imamer i Skandinavia og i Norge. Men du er kristen, så vi har ikke behov for det. Men i hjertet mitt, jeg visste veldig godt at Gud ville sende meg til Norge. Så jeg sa til dame, det er helt ok, her er pass, gi meg avslag så jeg kan gå tilbake til Amerika. Det blir ikke mitt problem, det blir som Sambarias problem. Så jeg leverte passen min, og etter en uke, de ringer meg fra ambassade. Og den dame sa til meg, jeg forstår ikke det, men ambassadør i Norge, han så på din sak, og han bestemt å gi deg det første misjonærvisum fra Midtøsten til Kristi misjonærvisum til Norge. Var du den første til Norge? Ja. Fra Mellanøsten? Yes. Wow. Så jeg kom til Norge med... Og det, også når jeg kom til Norge, det var veldig tydelig at Gud kalte meg der, og jeg hadde bare $30 inne i lommet mi. Det var ikke noe mer enn det, med en liten sekk, og kom til Norge, og visste ikke hva Gud har for meg i Norge.
Og da, når jeg kom til Norge... Hadde du din jakke med deg? Jeg hadde en jakke, men det passet ikke for norsk vær. Jeg tenkte det. Du en egyptier. En egyptier fra Cairo, og bodde i Cairo, bodde i Los Angeles, men aldri. Jeg bodde i, kom i oktober, 14. oktober 1999, kom til Nord-Norge, og ikke til Sør-Norge. Jeg forstod ikke forskjell, så jeg trodde at jeg kom til Bergen, fordi jeg bare søkte din sted, men det var ikke Bergen-Vestlandet, det var Nord-Norge. Og jeg kom til 2 timer fra Tromsø. Tromsø er akkurat i Sverige her, samme nivå som... Umeå. Ja. Og det var 2 timer fra der. Jeg gikk til en skole der, i den byen der. Det var ikke byen, det var en liten landsby. De har mer trær enn mennesker. Og jeg kom fra Cairo, og bare kom der hver halvtime, bare en bil som kjører forbi. Og jeg vokste opp i en stor by. Men det som var interessant, Zoran, at etter 3 dager, jeg skrev i Bibelen min, jeg hørte Gud feil. Wow. Fordi det var, alt er annerledes. Alt var feil. Så, hva Gud gjør med meg her? Hvordan kan jeg? Men når jeg så tilbake 23 år senere, det, Gud var helt akkurat på riktig. Men han måtte ta meg fra et sted til det andre. Og jeg kom til Norge, og nå, ut av min desperasjon i Norge, jeg måtte faste, be å faste. Ikke fordi jeg er veldig åndelig, men jeg var desperat. Hva skjer videre? Gud, hva skal du gjøre med meg videre her? Skal jeg gå tilbake til Egypt? Skal jeg gå tilbake til Amerika? Og da, halvveis i den lang periode faste, Gud sa til meg at dette er hjemmet ditt. Dette er folket ditt. Du bor her. Vi fortsätter strax. Du får dricka lite vatten och så här. Och som jag sa ifrån början, om du har missat början, den här sändningen, det är ju att vi får lyssna till Gauda, att han öppnar sitt hjärta, berättar om hans liv. Men det är också så att vi samlar och bygger Nehemjas mur ikväll tillsammans med dig. Och allt som kommer in ikväll går till Vision Sverige. Och jag har redan börjat bygga Nehemjas mur tillsammans med dig. Och nu tar vi en sång och så ska jag över på andra sidan studion och göra en uppdatering och så fortsätta bygga muren. Så vill du vara med ikväll? Vill du verkligen välsigna Vision Sverige? Swish-numret ser du. Vips om du är från Norge. Det finns ju callcenter. Ring det här numret. Berätta om att om du vill ha inbetalningskort, gör det som du känner att du vill göra. Det är höst och det är, man sår in olika saker in i jorden. Jag hoppas att du tänker på Vision Sverige och så vill du välsigna kanalen. Så varsågoda, nu tar vi en sång. Direkt efter sången så ska jag vara med och göra en uppdatering. Amen. Underbar sång tillsammans med våra musiker. Och precis som jag sa, det är ju en kväll där vi ska bygga på Nehemjas mur tillsammans. Herren har sagt till oss att det är ju så att vi kan inte bygga det här andliga huset på något annat sätt än att Jesus är hörnstenen. Och det är på honom vi bygger vårt andliga hus. Och det är det som vi bygger just nu ikväll. Det andliga muren runt omkring Vision Sverige. Och där ska du och jag vara. Om du vill, om du känner för det, om du verkligen vill göra det, så finns det alltid möjlighet att ge. Jag hade en 100 innan och det kommer 100 kronor från Norge. Och så kommer 250 kronor från Anne. Det fattas 50 kronor, men vi är väldigt optimistiska ikväll. Eller hur? Och då blir det tillsammans en sten. Underbart tack till Anne och till Norge. Jag har inte fått namnet, men i Jesu namn tack. Rolf, en sten. Tack Rolf. Jag vet inte om du har skrivit någonting. Du är månadsgivare. Tack fantastiska Rolf. Underbart med månadsgivare. Det är så gott att folk känner, wow, Autohero är underbart. Underbart sätt och lättast egentligen att skriva in sig, signa för och så kommer det varje månad in på Autohero till Vision Sverige. Rolf, tack för din sten i Jesu namn. Och så har vi Gunlis
1000 kronor med två stenar. Tack, Gunlis. Nu gör vi så här. En två stenar. Halleluja. Så det är fantastiskt att på bara 45 minuter ungefär så kunde vi bygga Nehemjas mur. Nu kommer Maria med 500 kronor. Tack Maria för en sten. Den stenen kommer hit. Halleluja. Och jag är så tacksam för varenda en. Nu kommer vi när vi på slutet, vi kommer att lägga våra händer på muren. Och det är du som ska vara inne i muren. Inte själv, inte fysiskt, men underbart att folk är med och vill välsigna. Vi kommer att lägga våra händer. Vi kommer att bara åkalla blodets beskydd över dig. Och favör och hälsa och all som den helige ande har för dig. Gunvor skickade nu 150 kronor och 50 saknade jag. Så det är 100 kronor till godo. Tack Gunvor för dina 150 kronor så jag minns 100 kronor till godo till nästa sten som kommer. Och precis som jag sa, du kan vara med som en del av stenen. Du kan vara med en halv sten eller du kan vara med och ge en hel sten. Och varför inte 2, 3, 5, 10 stenar? Det är ju så att människor har fått, som jag har hört många gånger, och jag har fått en gåva, jag har fått ett arv, jag har fått det ena och det andra och det tredje, och jag vill ge mitt tionde till ett Guds verk. Kan inte vara så att Vision Sverige kan vara en bra ändamål för de pengarna. Det är ju upp till dig och Gud. Jag säger ingenting, jag tvingar inte någonting, men jag tänker bara i Jesu namn. Känner du att du vill vara med så kommer det. Det kommer igång. Nu är Carl Olof som skickade 150. Halleluja, tack Carl Olof för dina 150. Så nu har vi en halv sten, vi har 250 kronor till en halv sten. Och innan vi går till nästa sång och vi ska lyssna mer på Gaudat. Så jag ber just nu att den helige ande. Åh Herre, jag ber. Vi behöver pengar till kanaler för att vi ska kunna hjälpa Albanien, Moldavien. Vi ska kunna hjälpa flyktingar i Ukraina. Att vi ska kunna hjälpa människor i nöd. Men Jesus, nu behöver vi pengar till kanalen. Och jag bara öppnar upp den här möjligheten för dig att skicka in din gåva. Kan det vara 100 kronor? Kan det vara 1000 eller 10 000 eller 1 miljon? Det är upp till dig, käre vän. Var med nu ikväll. Jag ber dig, var med och ge så in din gåva till Vision Sverige. Det är så att nu tar vi en sån här promovideo. Vad är det som vi pratar om? Vad är det som Nehemja är? Vad gör Nehemja? Vad betyder Nehemjas mur? Nu får vi se den här lilla promovideo och sen ska vi fortsätta samtala med Gaudat. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Tack
Tack så jättemycket för varenda krona som kommer till Vision Sverige. Det är underbart att ha en familj som stöttar oss, som är med, som ser i det fördolda. Precis som Herren säger, när du ber så ska du gå in i din bönekammare. När du ger så ska du ge, så att det inte din vänstra hand vet vad den högra hand gör. Och när du knappar in Swish-numret så ska du bara välsigna och bara trycka på enter och skicka iväg den. Halleluja. När man fastar så ska man fasta och vara glad. Inte så här, jag fastar. Utan alla de tre sakerna som Herren sagt att vi ska göra, det gör vi så att ingen kan bara säga, åh, du skickade 1 000 kronor. Eller, åh, vad du skickade 10 000. Eller, åh, du har bara skickat 5 kronor eller 10. Utan det är ju din och min inställning. Tack Jesus. Amen. Att jag kan göra det för Vision Sverige. Och det gör du så bra. Jag tackar dig för det. I Jesu namn. Gaudat, underbart att vi har en sån underbar familj. Absolut. Både det är, i Sverige och Norge. Ja, fantastiskt. Eller hur? Ja. Du som är tv-chef, men ändå våran gäst ikväll som berättar om ditt liv. Jag tror att det känns varmt i hjärtat när du ser att kanalen växer. Absolut. Det är många som tittar och hör av sig. Och ekonomin växer också. Och det är det som är styrka, att vi har en familj som bryr sig. Ja, absolut. Det är, och det är det som är... Det selvfølgelig, alle trenger penger å betale regning og satellit og studio og teknikere, og det må gjøre det. Men vi har en familie, så vi gjør det sammen. Tilsammens vi gjør det. Og vi nå tusenvis av mennesker. Det er ikke alle betaler. Det er mange ikke kristne, og mange ikke bryr seg. Og det er helt ok. Men de som brenner for Vision Sverige, dette er hjemmet mitt. Dette er familien min. Jeg ville støtte det. Og vi ser, jeg har den telefonen hver eneste dag. Det finnes ikke en dag i de siste 2 år uten at vi har fått en gaver. Det er helt utrolig. Hver eneste dag. Noen dager kommer 10 000 per dag, og nå kommer det 5 000, eller 1 000, eller 30 000. Det er forskjellige dagene. Men hver eneste dag, noen husker på Vision Sverige, og gir til Vision Sverige. Men vi har vært i 2015, når vi hadde hele måned, og bare kanskje 3 dager, som ikke penger kom. Så familien vokser. Og det vi kan snakke om, at vi går fra vekst til vekst til vekst. Jeg har ikke vært bak, men det var vekst, og det vi er så takksomme. Jeg er så takksom for den tjeneste som Gud etablerer i Sverige, gjennom Vision Sverige. Amen. Vi kommer komme til det, men nå er du i Norge. Ja. Nord-Norge med en sommarjacka från Kairo. Ja. Och då har jag kommit till Nord-Norge i 1999, oktober 1999, som sagt att jag följde att det var väldigt profetiskt att Gud sände mig. Men, och det är kanske någon där uppmuntrar till dig att du gör vad Gud säger till dig. Och du går där och blir helt mycket, helt fel. Och du säger, okej, har jag hört Gud fel? Det var min mage som ledde mig till det. Och det var sån jag var i Nord-Norge, och jag stod där och Gud, vad nå? Så jag begynte att fasta i 40 dagar. Det var första gången jag gjort en bön och fasta i 40 dagar. Och det är inte på grund av att jag är ondlig, men det var desperat, rätt och slett. Och jag huskar väldigt gott, det är en komisk historia. Att efter jag fasta nästan 25 dagar och gick klockan 4 på natten och be. Och då jag klockan 4 på natten, jag såg en syn. Och det är den beveglig lys. Och det jag sa, jag trodde det var en ängel. Så jag löp tillbaka och snackade med min kamrat. Norrsken? Yes. Okay. Jag snackade med min rumkamrat. Du måste vakna upp. Gud, visa sig till mig. Okej. Jag såg din beveglig lys. Nej, det är inte Gud. Vad menar du med det? Det var The Northern Light. Men ingen sa det till mig förr. Så det är inte alltid vi gör ting riktigt. Så jag är utav min tapper. Men efter det att sökte Gud, och Gud var väldigt tidigt sagt med att du ska bo i Norge. Och det är 2 ting du ska jobba med. Lokal-TV och TV och lokalmenigheten. I den tiden... I begynnelsen av 2000, jeg hadde ikke kobling med menigheter i det hele tatt. Jeg hadde ikke kobling med TV i Skandinavia i det hele tatt. Så jeg trodde det var meg bare. Jeg bare hører stemmer i hodet mitt. Men jeg tok det, jeg gikk på vannet og sa, ok Gud, da må du fikse det.
Etter hvert ble jeg invitert i jul fordi jeg hadde ikke familie i Norge, så de inviterte noen av elevene inviterte meg til deres hjem til jul. Jeg var så takksom for det, så jeg reiste fra Nord-Norge til Gvarv, eller i Sør-Norge, en liten landsby. Og der, når jeg var der, de inviterte meg til å preke til ungdom. Så jeg gikk der og prekte, og det brydde seg skikkelig med ungdom, og fikk støtte, fikk ordentlig besøk med når vi prekte der. Og en eldre mann, som han så i meg, dette er neste ungdompastor. Mm. Så han snakket med meg og sa, nei, det er ikke min, jeg vet ikke. Og da, men når det gjelder TV, det er også en interessant historie, og det er bare... Jeg forteller de historiene fordi når vi går på vannet, vi vet ikke hva Gud planlegger til oss. Altså akkurat når du går opp på trappa, du vet ikke hva skjer neste vri i trappa. Sving. Du må bare gå opp på trappa og bare sving, og da du finner dør. Men når du går opp på trappa, du vet ikke hvilken dør det er i det hele tatt. Så når jeg kom til Norge og bestemte å være i Norge, jeg var i Bodø, det er et sted, så jeg var der, og en dame spurte meg, din pakke er veldig rar, du er egypter, havner i Norge, hva er ditt historie? Så jeg sa, nei, jeg er en dramamann, jeg jobber med teater, og jeg jobber mye med film og TV i Egypt, før jeg flyttet, Gud kalte meg til Norge, men jeg vet ikke hva skal jeg gjøre videre, så jeg sitter og venter. Og da den dame, hennes beste venninne, hun er gift med han som leder kristen arabisk kanal fra Saronsdal i Norge. Det er Saronsdal, det er et stor misjonprosjekt i Norge. Og de hadde en arabisk kanal, heter Miracle Channel. Og de hadde et program, som er et dramaprogram, men den som skriver manus, han bare slutter plutselig. Så hun ringte henne og sa til henne, du, kan du be for oss, fordi vi har stor problemer nå. Vi må finne en som snakker arabisk, vet hvordan han skriver manus, tilgjengelig i Europa, trenger ikke visum. Og det skjer ikke veldig fort, og vi må finne det veldig fort. Og vi vet ikke, dette er nesten som en umulig å finne. Han sa, henne, du, siste uke jeg traff han, gutten der, fra Egypt, han sa han jobber litt mer med drama, og han er i Nord-Norge, han vet ikke hva han gjør i Nord-Norge. Så de ringte meg to dager senere, og de sa til oss, de sa til meg at vi har TV-kanal, og kan du besøke oss? Så jeg tok en fly og reiste til dem, og ble kjent med dem, og da jeg var midt i blikken for dem, så vi begynte å skrive manus med Kristen Såp opprett i Midtøsten, og det var bare midt inn i blikken for dem å bli en skuespill, og manusskriving og hele pakket. Og fra der begynte med TV i Norge. Og der ble jeg ungdompastor i 3 år. Og i de 3 år jeg lærte at jeg må få budskap fra Gud hver eneste uke, fordi ungdom, som flere ungdom, blir frelst. Og det var en veldig herlig tid i en landsby som heter Notodden. Og så jeg bare sier det at Gud tar oss fra en til det andre. Han har en plan. Men han sier ikke hele planen. Han kunne ikke sagt til meg, når jeg er i Kairo, at du skal gå til Amerika, fra Amerika til Norge. Det går ikke. Han må bare ta deg. Hvor mye jeg tåler? Jeg tåler bare 1 skritt. Gud jobber ikke med den 5-årsplanen. Den konseptet. Vi må ha 5-årsplanen, vi må ha 10-årsplanen, vi må ha 20-årsplanen. Gud kan gi oss en visjon. Han sa til Abraham, Abraham, jeg skal gi deg hele landet der. Hvis du kan telle det sent, du kan telle dine barn. Men han sa ikke detaljer. Han sa ikke hva skjer videre. Fordi akkurat han sier det, og dagen etter, det blir en famine, og han måtte flykte til Egypt. Precis. Så den praktiske steps er annerledes enn hva Gud har, som han kaller seg. Så det etter det blir koblet med Visjon Norge. Etter noen år, meg og Anne-Grethe, vi gifte og flyttet til Amby, og jeg begynte å jobbe med koblet med Visjon Norge, og hadde ansvar for barnetv. Og for meg, jeg aldri likte barn. Det var meg, jeg aldri likte barn. Og det var litt humor at Gud bare tar meg til å være en hovedbarnetv-produsent. Han har virkelig humor. Ja, og det er akkurat den historien jeg sa, at han sa, du forbereder preke, og når jeg forbereder preke, han sender meg til et sted, alle jeg gjør, og tjener dumme barn med bare en golf i Halloween. Og det har man fortellet meg at jeg
Jeg er i kontroll, og den som du kanskje ikke liker, jeg kan lære deg til å like. Så jeg jobbet med, nå jeg elsker barn selvfølgelig, men jeg jobbet i 7 år som barneprodusent i TV-Visjon Norge. Og det var en reise å produsere masse barne-TV. 7 år? Ja. Wow. Fra 2007 til 2014. Og i 2014, de spørte den som hadde TV-sjef i Visjon Norge, han skulle pensjonere seg, og de spørte meg til å ta over som TV-sjef. Og jeg var forberedt åndelig at dette skal komme, og jeg er veldig ydmykt med det ansvaret, og følte at Gud bare kalte meg til en annen fase, og tjener de folket der, fordi det er... Jeg har tro på at den leder må tjene. Det er det viktigste, at du bare fasiliterer til andre, at de kan vokse. Og det har jeg jobbet i TV-Visjon Norge nå i 10 år som TV-sjef. Og selvfølgelig etter 1 år har vi startet med, og vi hadde masse oppmaning i Norge, og kom gründer Jan Hanvold og sier til meg at vi må starte i Sverige, en svensk kanal. Og vi... Alltså, du var ju chef bara 2 år då. 1 år. 1 år? Ja. När du startade svensk kanalen, ja. Vision Sverige. Ja, och det var... Och så jag upplevde många gånger att Gud bara ger mig en väldigt tydlig kall till att starta ting och flytta från Egypt till Amerika eller från Amerika till Norge och massa ting som sker. Men med den svenska kanalen, det var bara en annan som fick den kallelse eller den rop till Sverige. Og vi startet, hadde 1 år og prøvde, og etter 1 år det fungerte ikke praktisk. Og da vi måtte etter 1 år bestemme i 2016, skal vi fortsette med det, eller skal vi legge det ned? Og det jeg følte som ansvarlig, at ok, jeg kan prøve dette. Og det er også veldig viktig i dag, vi feirer 7 år siden første livesending på Visjon Sverige. I august, 28. august 2016. Men når jeg startet med den svenske kanalen, det jeg sa, ok, vi kan prøve dette, men vi må bare reise til Sverige og snakke med det svenske folk. Så jeg har bedt litt grann og sa, ok Gud, hva har du på hjertet til den visjonen vi hadde? Det var Visjon Norden, men vi bytte navn til Visjon Sverige. Og det, jeg hoppet inn i bilen og begynte å besøke. Vi bare googlet Kristin Pastor TV. Det er så enkelt, for vi hadde ikke kontakter i Sverige, veldig lite kontakter, og vi ville bare bygge en kanal, og vi følte at vi ville nå til en grasrote folk. Så jeg hadde en som heter Paul André Wigert hjelpe meg. Vi bare hoppet inn i en bil og begynte å kjøre. Jeg hadde ikke svenske kontakter i det tatt. Jeg skjønte ikke noen bier i Sverige. Jeg er en egypter som snakker dårlig norsk. Satt inn i bilen med en nordmenn, og vi skal reise til Sverige, og vi skal prøve å bygge en svensk kanal. Så hvis du ser at Visjon Sverige gjør en bra jobb nå, du må se hele historien fra starten. Og når vi hadde første 15-20 møter, var ikke så lett. Nei. Først, jeg forstår ikke hva de sier, for jeg forstår ikke svensk i det hele tatt. Jeg kan ikke spørre hele tiden, så han måtte snakke med pastorene om det. Og folk bare spørre oss, har dere kontakter i Sverige? Nei. Har dere penger? Nei. Har dere sted i Sverige til å starte? Nei. Hva har dere da? Nei, vi har en idé. Vi har en visjon. Hva er det? Ja, at vi bygger en misjonkanal til Sverige. Og jeg må være ærlig at en svenskene så hører at nordmenn skal komme til Sverige og starte en misjonkanal i Sverige til svenske folk fra Norge. Noen nordmenn sa til meg, du kan ikke gå til Sverige og si til dem at norske skal komme og etablere seg i Sverige. Det går ikke kulturelt. Ikke bare det, bare du er en egypter, det er noe annet. Så vi har satt på flere møter, og mange av de møtene gikk ikke bra. Og jeg satt der og sa, Gud, dette sikkert er ikke deg. Og kanskje de har ikke behov for det. Og vi følte at Gud allerede har kanal til Sverige, og Gud vil synge dem. Men Gud, har du noe for oss der? Og vi har bedt og bedt, og jeg følte at vi fikk noe. At vi skal ha grasrota kanal som har vekkelse, som bærte på vekkelse og livesending hver kveld, og bygge den kanalen på grasrota konsept på tvers av kirkesamfunnet, og alle er velkommen. Og jeg husker det første møtet som var positivt, og da vi besøkte Dan Solomonsen i Pinsekirke i Oppsala. Jeg satt i et kontor og sitt, selvfølgelig følte jeg veldig lite,
veldig liten person. Han en flott pastor som har, han tok oss imot veldig varmt. Og vi snakket om ting og sånn, og jeg sa til han at vi også ville ha 2 timer hver dag og satsa på innvandrer-TV. Og da han brente og sa til meg, dette er bra, Sverige trenger det. Gå for det, og jeg skal stå med deg på dette. Og det var den første positivt møte. Og vi begynte bare, og første 3 årene, vi kjørte Vision Sverige fra Norge. Så det var mange ganger, vi hadde ikke programledere, så vi enda opp med en norsk som sitter og har program. Og vi, det var veldig tøff tid. Og Donna Bergegård kom en uke til oss i Norge og kjørte første kampanje på Vision Sverige. Hele uke, hver eneste kveld, 2 timer, ingen ringte og ingen tar kontakt med oss i det hele tatt. Jag vet, Donald har berättat... Och Donald sa till mig, är du säker vi är på? Ja, precis. och jag må undrömma att de första 3-4 åren i Vision Sverige var så tuff. Och jag satt i bilen min flera gånger och sa, Gud, kanske det är inte... Kanske den baby bara må dö. Det, vi har nog med Norge, och vi har nog med utmaning i Norge, och det är fantastiskt att vara i Norge. Vi har inte tid till detta. Kunde vi bara la den baby dö? Kan vi bare si at vi feilet, og vi er ferdige. Og jeg husker veldig godt at jeg var veldig seriøs og tenkte på den tanken med når du har ansvaret økonomisk og med kontakter og alt, og ting fungerer ikke, du bare blir i tvil. Og det er helt normalt. Og det er Gud, ok, nå er jeg ferdig. Og da bare Gud minner meg på det historien med Hagar. Hva er historien med Hagar? Hagar, hun fikk Ishmael, og da plutselig Sara sier til Abraham, du må kaste henne ut. Og jeg ble så sint på Sara, at hun gjør det for sønnen sin. Men Gud sier til han, ja, følg hva Sara sier, kaste henne ut. Da han kaster henne ut, og det er sånn hvordan er uforsvarlig far å gjøre det, men han måtte tro på Gud, at Gud kan redde Hagar. Og da Hagar reist, og etter 2-3 dager, og selvfølgelig vann er borte, og da hun ser Ishmael, 14 år gutt, han skal dø. Han har ikke vann, så hun satte han litt bare for siden, under et tre, og begynte å gråte alene. Hun ville ikke se han som død. Og da, mens hun sitter der og gråter, engelen kom og sa, Hagar, barn skal ikke dø, han skal vokse, han skal være stor, han skal være sterk. Og da hun bare får mot, og tar han til Egypt, finner han en egyptisk kone, og hele historien forandrer seg. Og da Gud sa til meg, den gutt skal ikke dø. Og da jeg fikk litt håp at, ja, det finnes håp for Vision Sverige. Vi har ikke penger, vi har ikke steder, men det finnes håp i Vision Sverige. Og det kom litt til litt, og vi koblet oss med Pastor Melzik Botros, og vi flyttet til Stockholm i 2018, og kom her i Göteborg, og du kom inn i bildet og startet her i studio i Göteborg, og begynte å vokse, og Gud begynte å samle mange unge mennesker på tvers av denominations, og bare Gud bygger den kanalen. Jeg kan ikke ta ære av den kanalen. Det er Gud som jobber i denne kanalen på en helt annen måte. Yes. Og så jeg husker veldig godt også Gud ga meg et ord. Det er viktig at du hører det ordet, så du vet hva er din åndelige fundament av Vision Sverige. Hvordan skal vi bygge Vision Sverige? Og det ordet jeg fikk, at det skal ikke være en one man show, at det er en hovedperson, men det skal være 12 steinene, akkurat når Josva flytte over Jordan og ta over landet. De plukket 12 steinene fra Jordan. Når de flyttet og bygget en alter og satte de 12 steinene som symbol skal at vi gjør det sammen og tilbe Gud der. Og jeg følte at Vision Sverige skal ikke bygges på 1 person, det skal bygges på 12 organisasjoner eller mennesker, du kan kalle det hva du kaller det, men det er 12 hoder eller 12 steiner som Vision Sverige sitter på. Og det, vi hadde ikke én i starten. Så men etter år, du kom og Pastor Merzik og alle, jeg vil ikke bare glemme noen, det er alle de flotte programledere vi har, og David og Marco og Kitty, og minner meg hvis jeg glemmer noe, Irene, jeg har mange programledere, og ikke bare dem, også andre kom i bildet og bærte den kanalen, så det ikke bare står på 1 person. Og det er profetisk. Og det er Gud bare begynner å jobbe med det. Men det er ikke lett, men vi ser at Gud bare bygger det stein, steg for steg. Jo, men det er virkelig det som du sier. Og ni som hører just nå Gaudas hjerte og tenker,
Hur är det möjligt att under första tre åren, det är inte många människor som hörde av första, ens visste om vad Vision Sverige var. Jag var en av dem. Jag har aldrig hört talas om Vision Sverige innan du kontaktade mig i februari 2019. Ja. Verkligen. Noll. Inte ett enda ord om Vision Sverige. Mm. Och när jag frågade sen Ruben, när jag fick ju ditt sms, vem är Gaudat och vad är Vision Sverige för något? Då sa Ruben, våran tekniker, ja, jag tror att det är någon koppling mellan Vision Norge och Jan Handvold. Och lite, så jag tänkte, Vision Norge har jag hört talas om och Kanal 10 har jag hört talas om. Och, så, men Vision Sverige, och då blir det en resa som vi har pratat så många gånger, hur jag kom in i bilden. Men tänk, Gaudat har fått det från Herren. Och känner du att du vill vara del av den här underbara som Herren gör? Att som han sa, det vilar på 12 stenar. Nu bygger vi Nehemjas mur runt omkring Vision Sverige. Och de stenarna, de är du, levande stenar som byggs på muren. På den här underbara muren som vi kallar Nehemjas mur. Vi kan prata mycket om Nehemja, vi kan prata mycket om den här visionen. Men det är också så att det finns faktiskt någonting praktiskt som du kan göra. Och nu tar vi en sång. Och efter, medans vi lyssnar till den här sången, så om du känner att du vill vara med, så skicka gärna din gåva och så ska jag uppdatera direkt efter sången. Och sen kommer vi att fortsätta med Gaudat. Visst är det underbart och spännande att höra direkt från honom och den här resan med hans resa till Herren, till Jesus, till kallelsen. Och sen nu kommer vi att få djupa oss mer i det som Herren har kallat honom att vara. Och det är ju också en bibellärare. Och han kommer nu att berätta lite mer om saker som ligger djupt på, i hans hjärta. Men först ska vi ta en sång och sen kommer en uppdatering. Så varsågod och swisha, vipsa eller använd plusgiro, inbetalningskort, allt. Det finns så många saker som man kan vara med i Jesu namn. Amen. Och så underbart att redan nu efter lite drygt en timme så är det 23 givare som har gett till Vision Sverige. Fantastiskt underbart. Jag börjar först med Norge. Vi hade 250 kronor till godo och nu kom det 200 från Anita från Norge och Anfin från Norge 100. Då blir det en sten och 50 kronor till godo. Tack älskade norrmän att ni är med och hjälper till och bygger muren tillsammans med oss på Vision Sverige. Halleluja. Och sen har vi Anita som skickade 1000 kronor. Tack Anita. Det är två stenar här. Underbart. Tack Anita. Gud välsigna dig. Jarl 100 kronor. Jarl, du får ju en liten del av stenen. Tack Jesus. Carl Olof 150. Också växer det till 50, 200, 300 kronor nu. Och sen Rickard 150. Då kom vi till 450 kronor. Och då kan vi vara också så optimistiska att nu lägger vi en sten på muren tillsammans. Peter, eller Rickard, Carl Olof och Jarl tillsammans med Gunvor också som var med förut. Så det är ju fantastiskt underbart. Och nu kommer Peter och skickar 500 kronor. Tack Peter, det är ju din sten här. Underbar Peter, fantastiskt. Konstantin 100 kronor. Och det är ju, vi har ju 50 kronor till godo nu, så kommer jag ihåg det här. Och så Ingegärd skickar också en gåva till Vision Sverige. 1000 kronor, två stenar. Halleluja. Nu tar vi de två stenarna här och lägger på muren.
I Jesu namn, tack Ingegerd. Och det är ju så att vi fortsätter den här kvällen. Och jag ser att den här muren växer. Och vi ser att det är inte bara en sten här. Det är inte bara någonting som vi bara tar för givet. Utan vi vet att när du ger, när du välsignar, när du skickar in din gåva, då välsignar du Vision Sverige med ett glatt hjärta, eller hur? Det är så underbart med ett glatt hjärta. Glada givare som vill välsigna Vision Sverige. Och då har vi 3, 5, 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18 stenar i Jesu namn. Det hade varit fantastiskt. Jag har ju fyllt på massor med stenar bakom den här bordet här. Så finns det möjlighet för dig. Vill du vara med så på slutet så kommer Gavdat och jag vara med här. Och vi kommer att be för varenda en. Vi kommer lägga våra händer på muren. Och så är det att den helige ande rör vid dig på ditt sätt, på ditt speciella sätt. Han vet exakt vem är du, vem du är. Och det är så underbart. Jag måste bara dela ett litet vittnesbörd. Och det är ju så att förra onsdag så sitter Birger Skoglund i studion. Och han sa att det var någon som lämnade en tavla vid hans hus. Och den här tavlan talade om det här Smygehuk och Treriksröset, Göteborg och Göteborg. Men han visste inte vem det var. Och jag fick ju, och så delade vi detta på live på förra onsdag. Och plötsligt så var det någon som har gjort detta. Och det är KG som har gjort det. En man som vi älskar. Inhim.se, beställ tavlor, välsigna den här mannen. Han skrev till oss, det var jag som lämnade tavlan, skriver han. Och det var jag som gav dig tavlan, Soran. Och det är jag som har tagit kortet där och gjort den här tavlan. Fantastiskt, han vill inte bara sälja det, utan han vill välsigna. Och nu har Birger fått hans uppgifter. Och det är också så att man gör vissa saker på grund av att man älskar Jesus, eller hur? Och jag vet att du älskar Jesus. Och jag vet att du kan också göra det som du kanske inte tänkte göra ikväll. Men den helige ande uppmanar dig just nu. Manar dig att göra, att ta ett steg i tro. Att bara tänka på, yes, jag vill göra det. Och nu är det Anita som skickade 200 kronor. Muren, halleluja. Anita, du har en del av av den här stenen. Och vi hade 50 kronor till godo. Så är vi på 250 kronor. Så jag väntar på 250 till. Så det blir en sten. Men fortsätt vänner. Fortsätt och välsigna. Det är ingen tvång. Jag hoppas att jag inte tjatar. Utan jag vill bara ge dig möjlighet att när vi hör på gudsmannen Gaudat, när vi hör på allt han gick igenom, det här att trampa på vatten, på djup vatten, och det är ekonomisk kris och ekonomisk stress och ovissheter. Men det finns en Gud som förmår, och han kommer också att hjälpa oss i nästa 7-årsperiod. Första 7 åren, magra år, men tillsammans med dig så växer vi på alla sätt. Halleluja, tack Jesus. Nu tar vi den här promovideon om Nehemjas mur, och så ska vi fortsätta samtala med Gaudat. Och nu fördjupar vi oss lite i Guds ord, och så kommer han att berätta om olika personligheter och människor och vad betyder och vad de gick igenom. Så det kommer bli jättespännande. Missa inte det. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media
livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Det är just det som när vi hörde i videon, tillsammans. Det är hemligheten. Det är inte bara en, två eller tre rika personer som står bakom, utan nej, det är tillsammans. Och för detta så tackar vi dig att du står med oss i Jesu namn. Gaudat, nu när vi är nu 2016-17 och börjat sända live, då började vi ifrån Stockholm. Ja. Och sen, nej, nu vill jag skriva historia riktigt. Från 2016, maj 2016 till oktober 2018 var från Norge. Så vi måste fly folk, beställa biljetter och hotell och sånt. De kom till Sverige, ta fri från jobben och komma 2-3 dagar till att laga 2 programmer. Så det var väldigt svårt, väldigt dyrt, och vi fann ut att vi kan inte fortsätta sånt. Och många gånger vi kunde inte finna någon, så vi ända upp har norrmän sitta i Norge. Till att, har Svein varit? Svein Lindseth, han snackade väldigt vanskligt, väldigt svårt norsk. Ja, jag vet det. Så han satt där i Sverige, men det var en profetisk, det var åndlig. Ingen förstår ingenting, men de bara ber och ber och ber. Men det som skedde i oktober 2018, jag följde att nu vi måste flytta till Sverige. Vi måste flytta studier i Sverige, men vi hade inte så mycket pengar. Och det var jag så tacksam att jag tog kontakt med pastor Mirzik Botros. Han är egyptisk-svensk pastor i Stockholm. Och han hade en lokale. Så jag sa till honom, kan vi göra något sammen? Att vi delar kostnader och vi kan bara flytta till ha den studie hos dig. Och vi sände från Sverige. Och han sa ja, så vi flyttade ett styr där. Och flera två månader senare, det stora bygget vi hade i Norge, det var en stor långtidsstudie, vi miste bygget. Så hvis vi väntar 3-4 månader till och inte flyttar svenska studier till Sverige, då är jag helt säker i den kris som vi hade i Norge med det bygget, vi kunde bara måtte lägga ner Sverige. Men när den krisen kom och vi måtte flytta från vår egen hus till ett annat hus, då vi hade allerede Sverige flyttat till Sverige. Och där vi startade 3 dagar i vecka, måndag och tisdag och torsdag, som livesändning från Stockholm. Ett år, och då har vi fått flera, Kristoffer Albeck och Marco Strömberg och Kitty Dimiter och Carl Gustaf Severin och flera, någon från Livets Ord. Och då har vi vinner, och så finner flera från Göteborg. De kom i bilden, och Donna Bergegård och Nils Ove Marcelén. Och då vi var, okej, vad ska vi göra? Vi kan inte låta dem alla resa till Stockholm. Och vi hade hjärta för Göteborg från starten. Och då kom en, vi bett för det, och då ringde mig en dag och sa, någon kan ge oss ett väldigt billigt lokale och kan ha studio till. Och så det är en jag har inte sagt, att när jag bett för Division Sverige, jag såg en bild med att vi har 4 studior. Vi ska lika ha centraliserat tv-kanal, bara ett sted, alla kom till det stället. Vi måste ha lokala studier så alla lokala folk kommer och följer tillhörighet. Och jag hoppas att du bett för en studio i öst och en i väst och en i norr och en i söder. Men det som skedde till nu, i vart fall vi hade Stockholm och Göteborg och kom mitt emellan Norrköping. Och det är också väldigt strategiskt. Så efter vi startade med Göteborg, med en flott sted vi hade för ett år, då ting växte och flera kom in i bilden. Och så i Norrköping startade, och vi ber och Gud öppnar flera dörrar. Och så det är, jag måste, för vi flyttar till nästa fas i programmet här, jag måste säga att vi hade väldigt tuff tid i 2020 på grund av flera saker. Men vi hade plötsligt corona kom på bilden, och vi satt där och vi hade inte något i samman att göra. Alla de konferenser vi planlagt, vi blev lagt ned. Och vi visste inte vad vi skulle göra. Och i maj 2020 vi kom med idé.
Altså, hvis vi ikke, hvis, kan ikke vi gå til konferansene? Vi kan la konferansen komme til oss. Jeg minns det så vel når du og jeg pratet om det. Når, yeah. Når du la denne forslaget. Jeg yeah. tenkte, det er mai, og du sa at vi begynner i juli. Jesus, yes. Jeg tenkte, hva er dette nå? Og det hadde min ambisjon og drøm. Hvis vi klarer å ha 10 predikanter, det er fantastisk. Hvis vi klarer å kapre 10 svenske predikanter og lage en uke med konferanse i juli 2020, da kan vi, da, det er bra. Men vi begynte, vi hadde en gruppe som jobbet med dette, og vi begynte å invitere predikanter, og kom med en etter en etter en, og plutselig vi hadde 25, i 25 kvelder, og plutselig de sier nei, det, vi har mer folk ville komme. Og da, ok, kan vi ha 2 predikanter hver kveld? Ingen har gjort dette før. Vi har ikke gjort dette før. Kan det funke? Hva med ego av predikanter sammen? Kan det fungere? Vi må bare prøve. Og da, i første konferanse i Sverige, vi hadde 0 konferanser på vårt navn, og plutselig i første konferanse, vi hadde 54 predikanter. Prester, predikanter, pinsebevegelse, alt kom inn i 24 dager. Og det var helt utrolig. Og da er jeg midt inne i konferanse, jeg ber til Gud, Gud, hvis dette er deg, neste år må være 100. Jeg bare utfordrer Gud. Jeg oppmaner Gud. Hvis dette er deg, og ikke bare vår idé, neste år må være 100. 100 svenske. Fordi vi har ikke så mye kontakter. Så hvis 100 svenske kommer, dette er mirakel. Og det kom året etter, og det kom 104 predikanter. Og kom året etter, og det var 124 predikanter. Det var akkurat ferdig med det. Men det jeg bare sier, og det som vi opplever, jeg opplevde Guds hånd i denne kanalen, at vi skal ikke være one-man show. Vi skal være grasrotekanaler, predikanter på tvers av teologien og kirkesamfunnet og sånn. De kommer og legger alle politikk bak døra, sitter på green room, be sammen, drikker kaffe sammen og preker sammen om Jesus. Og det har skjedd mange ganger i sårene. Predikanter kom til meg etterpå og sier at jeg aldri treffet han predikanter som jeg aldri treffet, hørt om han før. Men han var så herlig. Jeg er pinsepastor, og han er trorørelse, men vi preker om samme sak. Så vi tok telefonnummer fra hverandre, og vi skal treffe senere. Så det blir mye kobling med predikanter på tvers. Og det for oss var en stor velsignelse. Mm. Absolutt er det så. Og vi har opplevd dette her i studioen her i Göteborg. Det er helt utrolig at det finnes ingen konkurrens. Nu har vi precis avslutat sommarens konferens och det är ju underbart. Och när vi sitter och fika och så frågar de, vem vill börja först? Ja. Och så, men det är inte så att det är jag som börjar, det är jag som är viktig. Eller något. Utan en sån här underbar ödmjuk ande, ja. Fantastiskt. Jag måste säga också, Zoran, att jag upplevde inte en kväll i tre år med nästan 110 kvelder på de 3 årene. Jeg opplevde ikke en gang en god person sier du ga ikke meg plass, og det var ikke god nok. Alle var så takknemlige, takksom. Alle prekte Jesus, alle blir oppmuntret. Det er en mirakel, fordi vi er mennesker, og vi har, alle har ego. Men det er noe med de konferansene, at folk de bare går og bare gir, og de bygger hverandre. Og det her skjedde flere. Det er noe jeg kan se og noe, si, og noe jeg kan ikke si, men Gud av og til på en kveld la kanskje en gammel konflikt som jeg ikke kjenner til. Og jeg inviterer en fra øst og en fra vest, og de hadde en historikk bak 10 år siden. Og de kom der, og ingen av oss vet om det. Og de sitter, og Gud bare jobber med forsoning. Det skjedde konkret historier. Gud jobber med forsoning mellom dem. Og i slutt av kvelden, de enda opp be for hverandre med tårene, og velsigne hverandre. Og de ringer meg og takker meg at jeg har gjort dette. Så jeg aner ikke, jeg vet ikke at dere hadde konflikt fra før. Jeg bare født i går i Sverige, jeg vet ikke det. Så det er Guds hånd i dette, og det er derfor jeg ser at Visjon Sverige er en mirakelkanal, en vekkelsekanal til å velsigne Sverige. Ikke bare en kirkesamhelle, men alle kirkesamhelle sammen, og det er fokus om Jesus. När vi går tillbaka till 2020, när vi började med första konferensen, vi hade ingen lokal. Och så var det Christian, jag... och jag tror det var Amanda och Camilla med oss, och vi gick till runt, och vi åkte till olika
kyrker i Göteborg och fråga kan vi hyra, kan vi hyra, kan vi? Vi hade en lokal men det lokal fungerade inte. Vi hade 3 dagar och fixa en lokal till en konferens. Precis, precis som ska vara i så många dagar. Och dagen innan tror jag vi skulle börja konferensen, då fixade vi det här lokalen. Och då var det ju våra tekniker och fixa scenen och allting. Och då började vi 2020 med 24 dagar och 54 predikanter. Ja. Och sen 2021, 2022, 2023. Så 4 år så har vi haft våra sommarkonferenser. Mm. Men det är inte bara sommarkonferens, utan Gud har börjat tala till dig om andra högtider. Vi hade en nyttårskonferens och vi har många unga. Vi fokuserar också på unga predikanter. Vi har tro på att vi kan ha en som Donna Bergegård som är väldigt stark med ålder och visdom och sånt. Och en som är 18 år som Strömberg, sonen till Marco. De två sitter samman och preke och står samman. Och det är den Malakai profetia att vi kan ha de föräldrar och barn samman, stå samman. Och ha den bägge du kan vara välsignade till varandra och det ja det är helt fantastiskt ja. Så vi har nyttårskonferenser, påskekonferenser och sommarkonferens. Och sen har vi pingst. Och pingst lite ingen konferens med lite så här panel samtal och det var jätte uppskattat faktiskt när vi hade 2 pingstdagar på pingstdagar en i Stockholm, en i Göteborg. Ja. 4 personer där, 4 personer eller 4-5. Mm. Och sen har vi påsk också ibland. Mm. Och det är det som är så fantastiskt att det är ju inte bara one man show som du säger. Nej. Utan det är många som kommer in i den här bilden. Mm. Och Herren, precis som det står i kapitel 14, i 15 i Johannes. När vi älskar varandra så ska världen tro på mig, säger Jesus. När vi älskar varandra så här i kanalen, när vi lyfter upp varandra, så visar vi den här kärleken. Mm. Inte på ett falskt sätt, utan på ett ödmjukt, på äkta sätt, så älskar vi dig också. När du står med oss och den här kärleken som vi känner till våra givare, till våra partners, till våra bönepartners, det är äkta. Mm. Och vi verkligen tackar dig att du står med oss. Och underbart att du ger och du ber, du står med oss och du ber för kanalen. Och det är därför vi kan gång på gång på gång i de här 3 städer sända live. Det är inte billig historia. Nej, det här. Nej. Visionsverket kostar flera miljoner till att ha detta förtjänste. Det är en stor summa av pengar som kommer ut av kassa. Men vi ser att detta evangeliet går till Sverige. Och så den biten, det är 2 andra bitar vi snackar bara kanske fort om dem, och det är, vi kallar det Mission TV, inte bara invandrar-TV, vi kallar det Mission TV. Och det är att vi har arabisk och vi har farsi och vi har serbokroatisk med dig och vi har också somalikristen TV. Och det är, vi kunde snacka om detta, det tar kanske en hel kväll alene, hur vi nå invandrare i Sverige. Och från Sverige, vi sänder budskapet till ända av hela universet. Folk blir frälst i Dubai och i Irak och i Turkmenistan genom den studio där och Stockholms studio. Så genom Vision Sverige, vi nå ännu mycket mer än bara Sveriges gränser. Och den somaliska bröder äktepar som står med oss och så präker evangeliet där en minst nådd med evangeliet, så du är med någon som är mycket mycket större än det vi ser bara på Sverige Live verkväll. Vi hade enaste kanal också i Sverige som körde live verkväll för vi tror att Gud har reme verkväll. Han kan komma och snacka med dig och kan bygga din tro med en dröme för enten KG Larsen eller Birger Skoglund eller vanliga unga människor delar sitt vittnesbörd. Men hver kväll, det är fräsch mana från himlen, kom till dig hemma eller på mobilen din. Kosta vad det kostar, vi kör detta. Och Gud är trofast och vi får folk av och till, folk bara mitt på natten, klockan 2, sänder 5000 kronor eller 500 kronor. Så jag upplever egentligen så positivt den giva glädje i Vision Sverige. Jag upplever det otroligt positivt. Och jag sitter inte så att det folk inte ger och folk är gärna. Nej, jag upplever det. Folk ger mig glädje och folk bara står med oss varje månad. Och,
Og vi maser ikke om penger, fordi vi vet at folk ser... Når, alltid jeg tenker, når du går og finner en ny skjorte, og fin skjorte, du sitter ikke og bare så irritert at det koster penger. Det er en fin skjorte, så du kjøper den og betaler med glede. Når du går og spiser, og det er god mat, du sitter, nei, det var ikke god mat, jeg skal ikke betale. Jeg må sitte i restauranten og spise gratis. Det går ikke. Og det folk gir, fordi de får mat fra i Visjon Sverige, og de står med oss. Og den siste biten vi snakker om, den nødhjelp som er veldig viktig for oss. Og vi kobler oss med Albania. Og vi sender flere hundre tusen hvert år til Albania og vil synge Pastor Koli og Unni Torsson og den fantastiske arbeid de gjør, og så gjør jeg i Moldova, og gjør også med Pastor Merzik i Midtøsten og i Colombia. Så det er nødhjelp at vi hjelper de fattige. Og det gjør dette til å bevare vårt hjerte. Fordi vi kan være egoistiske. Vi har ikke penger, vi har ikke penger. Meg. Men vi må bare skjære den egoisme som vi gir til de fattige, og vi tar fra vår behov til dem. Så vi bare passer på at det er ikke meg som har fokus. Det er fattige, og når jeg gjør dette mens jeg ikke har penger, det er min trygghet ikke i banken, men i Gud. Amen. Det er hans matematikk. Yes. Og den er jo så mye herligere enn vår matematikk her på jorden. Men det er jo virkelig så, når våre menneskelige tanker kanskje kikker inn, og så, hur skal vi kunne hjelpe andre når vi virkelig behøver det? Da er det Gavdad først som sier nej, vi skal gjøre det. För att då vet vi att Gud är med oss. När vi hjälper andra så kommer Gud att hjälpa oss. Och då händer det när det blir kris, när vi verkligen behöver pengar. Då har Gud öppnat människors hjärta. Kommer du ihåg när KG Larsson var här mitt i en predik eller Sverige Live? Yes. Han predikar, eller han talar lite grann. Och så säger han, jag upplever att... du som tittar just nu, du ska ge 150 000. Och det blev avbrott i programmet. Det var något tekniskt där. Något tekniskt just då. Akkurat där. Och sen kom det tillbaka efter några sekunder. Och så tänkte jag, har vi missat det här nu? Och jag visste inte. Jag hörde honom precis så här. Men jag visste inte att, hur gick det ut. Jag satt hem och nästan svettade. Jag sa, där folk kanske tänker att vi... presset KG Larsson til å gjøre det, fordi vi trenger penger. Vi har ikke snakket med KG Larsson i det hele tatt. Han bare opplevde tiltalt fra himmelen til å si det. Jeg sa, hva om det ikke skjer? Ja, det var, tror jeg, jeg kollade litt, jeg tror det var i början på maj 2022, det var, tror jeg. Og sen någonstans i oktober er han tilbake, og så sier han dagen innan, Soran, jeg har en fantastisk nyhet. Hva er det? Ja, dagen innan så ringde en man till mig och så säger han, det är jag som du talade till mig i maj. Mm. Det är jag som ska ge 150 000 kronor. Mm. För att när du sa det i tv så jag fick precis de här pengarna och jag visste inte vad jag ska göra med dem. Och så säger du i tv, det är du som ska ge 150 000. Mm. Du kände inte mig, men jag våndades, säger den här mannen. Jag visste inte vad jag ska göra. Och dagen innan han kom tillbaka i oktober, tror jag, så fick vi pengarna på kontot. Yeah. Och det är så när Herren talar. Absolut. När Herren öppnar ens hjärta. Så det är också så att det är sista timmen nu snart. Så om Herren öppnar ditt hjärta, så gör det som Herren manar dig att göra. Det är ingen av inte om tvång. Inte att Soran tjatar eller Gavdad pratar, utan det är när du känner jag vill vara med. Så var välsignad nu när du ger och var glad när du ger. Gavdad, jag tror att vi tar en sång nu och så ska jag göra en uppdatering. Och nu har vi en timme på oss att fördjupa oss i Guds ord och de här olika bilder, olika personligheter. Mm. Och så ska du förklara vad det betyder med varenda en av dem. Så tar vi en sång. Under sången, öppna ditt hjärta. Och så säger du tack Jesus för Vision Sverige. Startar du din Swish och så skickar du en gåva till oss. Tack så jättemycket. Amen. Och då är jag här på den här sidan med uppdatering. Och vi hade ju 250 kronor till godo och så Anita 200. Så blir det ju en sten där också. Tack Anita.
Och tack ni andra som gav 150, 100, och då blir det ju en sten. Så vi samlar ihop det. Och Anne-Marie skickade 500 kronor och då blir det ju en sten till. Tack Anne-Marie. Och Bernt 500 kronor. Det är ju en sten där också. Tack Bernt. Nu växer muren. Underbart, och jag vill bara tacka Jesus för varenda krona. Och du kanske inte har 500 kronor och du kanske har 50 000 kronor. Det spelar ingen roll hur många nollor finns efter en etta eller en femma. Det är ju upp till dig att känna dig glad och vara med. För när vi ber sen, då är du inräknad i alla dessa stenar. Och det är, tänk, det är en person, det är två, tre, fyra, fem personer i en. Det är två, en person i två. Och det är ju så fantastiskt när vi kan välsigna varandra med en riktig, riktig så här handpåläggning. Inte på dig fysiskt, utan på stenarna. Och då vet vi att den helige ande rör vid dig på insidan. Och han välsignar dig. Så nu kommer inga mer just nu. Så nu fortsätter vi att prisa Jesus tillsammans. Så känner du, om du har hört mig nu hela kvällen, så behöver man inte säga så många gånger till. Det är ju, du vet vad du ska göra. Du vet vad du vill göra. Och känner du att du vill ge, så tack så jättemycket. Nu ska jag gå över till Gaudat och nu ska vi fortsätta. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Yes, Gaudat, nu har vi bibeltimme nu. Ja. Nu ska vi kanske läsa Bibeln på lite annorlunda sätt. Jag tror att du kommer att ge oss lite insikter på de här historierna. Kanske någon inte aldrig tänkt på det. Ja. För det gör du. Berätta lite grann om dina videos som du laddar jag, upp. Jag följde några månader sedan att jag ville bara fortälla historier. För det Bibel är, vi i västlig världen, vi tänker abstrakt koncepter. Du må ge eller du må tillge och sånt. Men Bibeln är inte om koncepter, Bibeln är om historier. Det är massa fina historier i Bibeln. Vi aldrig hör i menigheter. Och det är bra, vi ska bara köra det från Adam och Eva. Jag vill la Adam och Eva till slut, för det är väldigt viktig historia för mig. Bara köra igenom hela första boken Moses och ta alla de karaktärerna. Jag kallar det 100 bibelhistorier. Så jag har gjort kanske 20, 20 23 till nu, bara de historier. Kanan, Abel, Lot, Enoch. Och bara fortälla historier. Fortälla vad det är och vad det betyder för någon för oss idag. Och det, det har varit flera god respons på det på sociala medier. Och det enaste agenda på detta är att jag inspirerar folk till att läsa hela historien, läsa Bibeln, höra Bibeln, inte bara läsa predikant och höra predikant, men Bibeln. Och Bibeln är inte bara som en lav bok eller law, eller regler bok, men det är novell, det är historier och vänner med historier, det är fina, det är fantastiskt. Ska vi ha första historia? Mm. Ja.
som du sa, vi lämnar Adam och Eva till slut. Ja. Och då, vem kommer näst? Då det första historien jag ville dela med dig, Kain och Abel, det är att basically Kain var... Eva trodde att Kain är den som ska sända dem tillbaka till himlen. Han är stark, han är smart, han är the handyman och han gör allt klart och bra. Men Abel, han är det som myk gutt och han är bara en shepherd. Och det som skedde att de bägge två presenterade en gåva till Gud och Kain presenterade alla de frukt från jorden. Och Abel sa, jag är synder, jag kan inte göra det. Jag kan inte presentera någon, det enaste. Jag bara huskar vad Gud har gjort till pappa och mamma. Att bara han hade, när de gjorde någon fel, han har, de get like skin on the God covered them with skin. Så han fick en lamm och bara drepa lammet och sa att det akkurat den lamm dör istället för mig. Men det är en äcklig historia att Kain var väldigt, väldigt sint. Det som skedde. Och då Gud kom och snackade med Kain. Kain kunde omvända sig. Men Gud sa till han, Kain, du har gjort något fel, men det är grejt. Men nu, hvis du omvänder dig, jag ska acceptera vad du har gjort. Du har gjort fel, men hvis du bara ser vad brun din har gjort och gör akkurat som han, jag accepterar dig. Men hvis du inte gör det, då synden står bak dörren och kan komma och kontrollera dig. Yeah. Ja. Och det här är jag kallt det the second chance. Kain miste the second chance in his life. Han fejlade första gång, men det andra gång när Gud gav han en valg, då självklart han sa okej, jag kan gå till Abel, kan du hjälpa mig? Nu har jag gjort fel, kan du fortälla mig vad du har gjort så jag kan göra det med dig? Men i sin för att göra detta, Abel kom med mig och boom, och han drepte han. Och då på grund av jalousi. Han var sint på Gud, avundsjuka. Ja, och han var sint på brun sin att Gud accepterade brun sin. Och det är många gånger när vi gör fel och Gud konfronterar oss med det och säger kom tillbaka till rätt se på de andra. Nu kanske andra hade en succé, de har succé i tjänste, succé i äktenskap eller succé och vi ser på dem och Gud säger den personen är inte någon riktig. Kan du lära från honom? Istället för mig lära för han, jag blir jalu av han och dräpa han in i hjärtat mitt. Ja, precis. Och bli hata han. Det är Jesus sa att du kan dräpa folk att du bara hatar dem. Och då vi miste den möjlighet och Kain största fel av Kain icke att han gjorde den första offerfel, men när Gud konfronterade han omvände icke sig. Mm. Och det är för oss, det är väldigt viktigt att när Gud konfronterar oss och vi ser på andra som hade en succé, är gjort det riktigt att vi inte låter jalousi blinda oss och vi fortsätter på vår egen väg. Jag kan också tänka mig lite grann att Adam har berättat för sina söner vad Gud har gjort när de har syndat. Och han också dödade ett lamm och offrade deras, så att blodet måste rinna för att du ska få syndernas förlåtelse. Men Kain ville inte lyssna. Nej. Han tyckte inte om det. Han hade inga får kanske. Det var Abel som hade. Men jag har alltid fokuserat alltid på den del av historien att Kain fick den fel offer och sånt. Och det har präktat många år, men för mig är det en uppenbaring att nyckel av historien när Kain fick konfrontation från Gud. Andra chanser. Ja. Fordi da han omvendte ikke seg, han kunne komme og si, Abel, kan du be med meg nå? Kan du lære meg hva du har gjort? Og da hele historien kunne snudd, og kan Kain bli akseptert. Fordi han sier, hvis du presenterer riktig, jeg skal akseptere for deg. Mm. Og det er det som det er nøkkelen i den historien, at når Gud konfronterer oss, hva vi har gjort feil eller sånn, det er ikke det, men når vi får konfrontasjon, omvender vi oss, eller den jalousi av de andra blinda oss och vi blir ännu sinnare och ödelägger hela båten. Mm. Precis som du sa, hade han gjort så hade Gud accepterat hans offer. Ja, ja. Och i fortsättningen så hade han vetat, så här gör man. Mm. Det här försökte jag, funkar inte, men jag fick andra chanser. Jag fick hjälp av min broder och nu gör jag det rätt. Mm.
Idag dödar vi inte varandra på riktigt, men vi kan döda med ord. Akkurat. Vi kan döda med falska vittnesbörd. Och det är klart, det blir ju... Den här lilla tungan, ja, den dödar också. Precis, ja, som den här yxa eller den här kniven som Kain använde. Mm. Ja, fantastiskt. Och det är så Gaudat gör. Han filmar för det mesta när han sitter i bilen. Och så, det är på engelska. Och du kan följa alla hans historier på Vision Sveriges Facebook. Och där är det, han pratar på engelska, men det finns också text i varje video. Och det är underbart. En stor välsignelse för mig. Och jag följer det varje gång. Nästa bild, nästa historia, Henok. Det är historia att vi, när du, det är historia av Henok att vi har många måter nu och kom närmare till Gud. Enten du fastar eller du ber, du har din helgon, du har Bibeln. Och vi har massa måter och massa former, det är massa formalitet eller former till att komma nära till Gud. Men Henok, han hade inte något av det i det hela taget. Han hade inte Bibeln. Det fanns inte Bibeln, det fanns inte den helgen som vi hade idag. Det fanns inte någon runt sig som kan ge han råd. Mm-hmm. Det fanns ingenting. Det eneste som fanns, det var en bibelvers om han. Att han gick med Gud. Ja. Han bara gick med Gud. Och det är att visualisera det att Enoch bara Gud, jag vet inte navnet ditt, för han visste inte navnet, för det var för Moses, så han visste inte navnet till Gud, vad du heter. Jag vet att min bästa far följde dig, men jag visste inte vad du heter. Jag har inte en text jag kan läsa, jag har inte en lovsång jag kan bara uppmuntra mig med, jag har inte en psalm jag kan läsa, jag har inte en gudstjänst jag kan gå till och vara uppmuntrad med bröder och systrar, jag är bara helt alene. Kan vi gå på tur? Kan vi gå på tur? Ja. Och han begynte att gå på tur med Gud. Och han gick på tur så många gånger att Gud sa, du, jag vill inte låta han stå alene här i jorden, jag ska låta han med mig. Så han gick med Gud, så Gud tog han. Det är vad han säger i Bibeln. Gud tog han upp. Och se, det säger i Hebreus 11 att i tro han gick med Gud och han he pleased God by his faith. Och det är det viktigaste att du gör är att du bara går på tur med Gud. Enten i skogen, hvis du bor i Skandinavien, enten i örken, hvis du bor i Mittösten, enten i på gata, hvis du bor i en by. Det spelar ingen roll var ska du gå, var ska du göra det, men bara du gör det. Och vad gör vi när du går på, hvis du har en hund och går på tur och sånt? Vi alltid bara, du kan snacka. Bara dela ditt hjärta och snacka. Och den relation, den samtale och gå på tur med Gud, det är det. Därför också Gud sa till Abraham, walk with me and be perfect. Mm. Och det är, I am your God, walk with me. And Gud älskar att vi går med han. Och när du går med han, då finner du en vänskap. Jag syns att det är viktigt för oss att det är inte viktigt med tjänste. Det är inte viktigt med alla de bagager vi gör. Du kan pröva de alla andra ting, men det viktigaste är att du personligt går på tur med Gud på din egen måte. Finne din egen modell och bara gå på tur med han. Amen. Och hvis han träffar Enoch och Abraham, han ska träffa dig. Jag kan, när du talar så tänker jag på kanske det hade hänt så här att Henok kommer till Adam och så säger han, du, jag vandrar med Herren varje dag. Och så säger Adam, nej, det var jag som vandrade med Herren innan syndafallet. Ja, innan, ja, jag syndade. Så det är omöjligt nu. Det är ingen som kan vandra. Nej, men Adam, jag vandrar med Herren, ja, varje dag. Det, sant, ja. Och så, jag tror med Enok också, det var säkert i starten, det var en förtvivelse. Det är ingen som lärde han, han kan inte gå till en pastor och lära han. Mm. Och det är därför vi är inte avhängiga av de andra lära oss. Hvis du förstår mig riktigt, jag säger inte något emot menigheten eller så, men jag säger att många gånger vi lägger vår fokus i vår relation med Gud med alla andra elementer. Du kan bara höra på massa lovsång, eller du kan göra det och kan göra det och kan göra det, och vi har så mycket formler. Men Gud säger att du kan bara lägga alla de formler för sidan och bara ha fokus med mig och gå med mig. Bara pröva det, inte bara en gång, bara gå och gå och gå, och mens du gör det, plötsligt du finner att du har en samma tone, samma när du har radio och snur radio på olika kanaler, ikke sant? Och boom,
du hører den riktige radiosignal, og da du har den samtale med Gud. Amen, amen. Og så sier Herren, vil du, nu har jeg vandret med deg 365 dager, eller år, så sier Herren, vil du se hur jag har det? Yeah. så säger han, absolut, och puff, yes. Så är han borta. Yeah. Amen. Amen. Ja, det är en jättebra bild. Men tänk att det står bara att Henok var 65 när han blev far till Matusala, och sedan Henok hade fått Matusala vandrade han med Gud i 300 år. Så det är helt fantastiskt. Bara en, två versar, men en otroligt fin bild. Mm. Vandra med Herren. Mm. Och då kommer det att hända. Vi kommer också att bli upptagna en gång tillsammans med honom. Yes. Vi vandrar med honom. Och den heliga ande hjälper oss. Mm. Gaudas, vi går till nästa person, Lot. Ja, och så jag måste bara säga att vi snackar inte om en teologi som är inspirational. Alltså, idéer. Inspiration, Lot, ja, det är det som är intressant med Lot. Hvis pappaen din er misjonær, pappaen din er pastor, hvis du har en mamma som er en stor, sterke predikant. For det som skjedde er at Gud kalte Abraham og sa, Abraham, du, jeg tar deg fra Ur Kaldeen, Irak. Kom, forlate alt og kom, følge meg, fordi jeg skal lede deg videre til Kanaan. Så Gud ga en kallelse, tydelig kallelse med Abraham. Så Abraham kom til Sara. Sara, nå vi pakker og reiser. Og det som skjedde er at Lot sier, onkel min skal reise, jeg kan være med han. Så vi ser at Lot plutselig bestemte å reise med onkel og tante, og ta kone si, og de reiser sammen med Abraham. Og de levde sammen, og alt var helt ok. Men når Lot levde med Abraham, de gikk til Egypt, og masse problemer skjedde i Egypt, og Abraham måtte lyve om Sara, og bla bla bla, og de kom tilbake, og når de kom tilbake, de blir rike. Begge var veldig rike, og Lot hadde masse slaver og masse eiendom, og de begynte å krangle sammen, de gutter av Lot og de gutter av Abraham. Og Abraham så at det var masse krangling, så Abraham var vis mann, sa du, Lot, vi kan ikke leve sammen lenger. Da må vi splitte. Hvis du går høyre, jeg går venstre. Og hvis du går venstre, jeg går høyre. Og her er Lot for første gang hit i sitt liv, må bestemme. Mm. Så Lot sa, ok, Abraham, jeg må bare be. Jeg må bare søke Herren, og vet hva skal jeg gjøre. Og Lot gikk og hadde en uke og bedt. Og Gud sa til han, gå til Sodom og Gomorra. Nei, det er ikke det. Det er ikke det som skjedde. Når hadde en valg, han hadde ikke den elementære prinsipper. Han hadde ikke den walking with God som Enoch. Så han visste ikke hva skal gjøre. Så han bestemte å velge etter sine øyne. Mm. Når Abraham sa han, ok, du kan bestemme, du kan gå høyre eller venstre eller høyre, og Lot kom til kona si, så la oss kalle henne Rutt. Ok, Rutt, hva skal vi gjøre? Nei, hva synes du, Lot? Nei, jeg synes din byen, New York, er veldig fint. Sodom og Gomorra er veldig fint. De har biler, og de er moderne, og de er fine, og jeg vil ikke bo i ørken der og sånn. Ja, men de har masse problemer, og det er masse kriminalitet. Ja, men vi skal bare leve godt, og vi skal ikke gjøre noe feil, og vi kan bare gå der. Og da Lot bestemmer å gå til Sodom og Gomorra. Det er sitt valg. Han ikke søkte Herren. Han gikk i misjonreise uten å søke Herren. Og når det kom med et valg, han klarte ikke å ha en elementært verktøy til å søke Herren. Så han enda opp i Sodom og Gomorra. Og da vi vet at Gud så at sitt hjerte er god, men han er ikke moden nok i åndelig reise å være i misjon. Og da når historien skjedde at etterpå Gud sa til Abraham, jeg må ødelegge Sodom og Gomorra, og Abraham begynte å forhandle med Gud fra 50 gode mennesker, nei, ikke nok, ikke 50, ikke 40, ikke 30, ikke 20. Det var bare 5 stykker, det var Lot og kone og de to datter. Og da Gud sier, ok, jeg skal redde dem, så Gud sender engler til å redde Lot fra den disaster med Sodom og Gomorra, men vi vet historien at han satt i en liten by, og de var alene, og de døtteren sin ligger med han, og hadde de Moabite og Ammonite fra de to døttere. Så livet sitt til slutt blir ødelagt. Mm. Tenk hvis han
I starten, Abraham sier han, du Lot, Gud kalte meg til Kanaan. Jeg skal gå til Kanaan. Og Lot sier, du, jeg kan ikke være med. Gud kalte ikke meg til Kanaan, jeg skal være her. Det kunne vært bedre for Lot å være hjemme. Mm. Enn å komme hele veien til en misjonskall som er ikke sitt. Ja, precis. Og det er det som kan oppmuntre deg. Hvis pappen din er en predikant og har en store kirke, eller mammaen din har bibelskole eller misjon i India, vet ikke. Du kan ikke arve kallelse. Du kan ikke følge med en kallelse fordi det er så kul og det ser så bra og det høres åndelig ut. Hvis ikke du får en tydelig kallelse, ikke gå. Lots problem at han gikk til en kallelse, men han aldri fikk en kallelse. Og til slutt, når han er midt inne i krisen, han klarte ikke å velge, fordi han søker ikke Herren. Mm. Veldig bra. Tenkte faktisk ikke så mye på just det her med kallelse. Det hadde vært bedre for honom å stanna der då, i Ur og ikke følge. Og vi har mange gå til tjeneste uten at de har en kallelse, og det er veldig farlig. Det er veldig farlig fordi du er i krig, i åndelig krig, så du må søke Gud, og hvis ikke Gud sier gå, kan ikke akseptere at fordi onkelen din har en fin tjeneste. Tenk at hvis en starter en menighet, og han ville bare ha en til å ta over, og da kan du ta over, fordi det er en stor greie der, og da han bare tar over fordi onkel sa at jeg kan gjøre det. Og det er viktig, og jeg følte at Gud bare snakket med, at jeg må oppmuntre de unge generasjonen, ikke arve ting som er ikke ditt. Det må være fra Gud, og ikke bare på grunn av pappa, eller mamma, eller onkel, eller pastoren, eller noen har forventning. Det er masse forventning i Guds rike, men det er ikke forventning som leder oss i kallelse. Det er kallelse fra Gud selv. Amen, amen, amen. Ja, hvilket bra bilde, altså. Ja, men du, jeg hoppade över Noah. Vi går tillbaka till Noah då, innan Lot. Det är också en fantastisk historia, ja. Om Noah. Berätta, hur tänker du när du tänker om Noah? När jag tänker på Noah, jag hade tre videor om Noah, så jag kan göra det lite en enkel historia. Att Gud kallar Noah till att bygga hela. Tenk at du gjør noe, alle mobber deg. Altså, ingen trodde på hva Noah gjør. Gud kalte han til å bygge en ark, og han skal ødelegge verden. Og Noah var helt trofast til sin kallelse. Jeg skal gjøre hva Gud kalte meg. Nå møter folk like det, eller ikke. Tenk hvis Noah etter 3-4 år siden du ingen kom til ingen tro på dette, og jeg bare kan gi opp. Men det her... Det spiller ingen rolle hva folk sier om din kallelse og din tjeneste. Gud gir deg en kalle, så bare gjør dette, enten folk støtter deg eller ikke. Mm. Og i Guds rike vi har så mye at vi må ha bekreftelse. Vi må ha bekreftelse. Gjør jeg en god jobb? Vi er mennesker, vi er alle mennesker på det. Men tenk, hvis noe tenker sånn, jeg må ha bekreftelse, skal jeg kjøpe en løven? Og ingen bare tror, skal du starte en zoo? Løven og esel og en apekatt og sånn. Hva du driver med noe? Driver du med skal ha en dyrepark? Nei, jeg skal bygge en ark fordi det er en flom som skal komme. Men det aldri kan flom før, det aldri kan regn før. Det aldri skal skje. Og det er kanskje når du snakker om Jesus kom tilbake, og når han kom tilbake han tar oss til himmelen. Det aldri skjedde før. Det er bare fairy tales. Tenk at de også sier til Noah, dette er hva du sier, det er fairy tales, det skal ikke skje, det er bare i hodet ditt. Og når vi leser boka sin, Jesus skal komme tilbake, han skal komme og dømme verden, nei, det er bare fairy tales, det skal ikke skje. Tror du på den tulleprat? Mm. Og det er Noah sikkert gikk gjennom alle de tingene, men han la ikke mobbing eller ikke troende til å påvirke sin kallelse. Han var trofast, og han gjorde dette, og til slutt, når den første dråpen kom fra himmelen, alle visste at Noah hadde rett. Mm. Selv om det kan være alt for sent for dem, men Noah var en vitne av judgment. Jeg tror ikke Noah var kalt til å evangelisere, fordi Gud sa alle skal dø. Så Noah visste fra starten at det ikke er min kallelse. Jeg trodde mange år at Noah bygger en ark, og de vil ikke komme til arket fordi de ikke tror. Men jeg tror ikke det, fordi Gud sa at jeg skal ødelegge alle, og jeg skal bare redde 8 mennesker.
Og de 8 mennesker, det deg og kone og 3 barn og 3 svigerdatter. That's it. Så han brukte de 100 år, ikke til å, jeg har hørt mange predikanter sier, å, han prekte 100 år, og ingen kom, og han ga ikke opp fordi ingen kom, så hvis du preker evangeliet, og ingen kom, ikke være frustrert akkurat som noe. Nei, det er ikke det. Det handler om her, om Guds domdag, at det er det alle skulle. Og den båten nå vi har, det er frelse i Jesus. Det er jo annerledes mellom nå og Noahs tid. Men Noah hadde en dommisjon, at han bygger en båt, og han ikke tror på alle de mobbing eller frustrasjon, men bare fokuserer på det. Det interessante er at når alle djuren var inne, så står det at det började regna den 8:e dagen. Mm. Så det är också att han prövade hans hjärta. Nu är allting klart. Och så nu ska det börja regna. Nej, en dag. Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tänkte Noah, har jag hört fel? Ja. Nu har jag gjort så många saker. Alla djuren är där inne. Gud, varför regnar det inte? Ja. Men 8:e dagen så kom det. Och då Gud kom och stängde dörren. Mm. Det är inte Noah som gör det. Det är Gud som bara stänger dörren. Så tänk att många människor som gick där nere och alla djuren där inne, de ytterligare skrattade åt honom. Ja. Och du är verkligen, vi visste att du är dum. Vi visste att du är koko. Ja. Men nu vet vi. Tänk, nu är alla djuren där inne och ingenting händer. Och det ska ske den dagen Jesus kom tillbaka. Mm. Jag hörde på dem snacka om det på Vision Sverige och jag trodde inte på det. Det var bara tullprat i många, många. Jag bara mobbade dem och drickade öl och bara mobbade dem och se på dem. Och så. Jag hörde på detta och inte trodde på det. Men den dagen det kommer, det blir allt för sent. Men den dagen kommer och när det kom, God's judgment kommer och då ska skille. Noen går til himmelen, og noen går til helvete. Det er bare Bibelen. Mm. Amen. Amen. En annen historie med Noah, som er de 3 barn. Sam, Ham, Japheth. Noah har gjort fantastisk jobb, og han redde hele verden. Og da en dag etter, måned etter, han lagt en vineyard, og drakk, og bare strapp naked. Det var Bibelen sier. He just like, take off his clothes, og sove i tente naken. Og det var i denne kulturen, det var bare det shameful til å gjøre. Og da kom de 3 barn, de 2 barn, kom det første barn, Ham, og en av dem, han var, ser ut at han begynte å mobbe, han begynte bare å snakke negativt om hva som Noah har gjort. De 2 andre vil ikke se pappaen deres naken, så de hadde en stoff, dekke. Ja, en dekke, og så de bare går bak, og dekke nakenhet av Noah. Og det er også en bilde at når vi har en sterk leder, altså Noah, han var den visionær, den som redde verden, men altså den som redde verden har svakhet. Mm. Ingen er perfekt. Og det er en bilde at hvis du har en sterk pastor, eller en sterk profet, eller en sterk bibellærer som du tror på, og da han gjør en stor feil, hva gjør du? Det viser hjertet, hva skjedde etterpå? En av de barna, han hadde sår på pappaen sin. Kanskje pappaen sin var veldig så sterk for ham. Han hadde gnitse mellom han og pappa. Så når han falt, når pappa faller, den sønnen begynte bare, se på han som preker hele tiden. Han som er veldig fin, som sier han er fin. Han som redder verden, han er naken der. Og begynne å dømme faren sin. De 2 andre sa, nei, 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 nei. Ja, han gjorde en feil, men det er ikke tid nå til å bare spre den feilen og dømme. Vi må dekke hans svakhet. Og det er en bilde av oss rundt sterke ledere, eller oss rundt den som er sterke leder, at når den svakhet kommer, hva gjør du? Skal du bare bruke dette til å ha alle din sårhet som kommer ut? Eller skal du dekke din svakhet? Mm. Jättebra bild. Jättebra bild. For det vi mennesker er ofte veldig snabbe på at bara prata, döma och speciellt vänta på att någon som gör mycket för Herren, som du säger, ibland så kommer en svag punkt i våra liv och så faller vi kanske. Mm. Men när vi har äkta vänner, när vi har äkta syskon som täcker för oss och står med oss, det är klart vi ska ju säga öppet
åh, jag har syndat, jag har gjort det och det. Men sen kommer inte den här att man fördömer en, utan vi ger en annan chans till människor. Sen kommer det, om det blir återfall, blir det många, många, många fler sådana saker. Då säger Bibeln att då ska vi ta avstånd. Ja, ja. Men ge den andra chans om du ser din ledare, din pastor, han eller hon. Vi är människor och vi faller. Men jag ser också att med det hans son, Ham, som han hade sår i hjärtat. Och det är många gånger, hvis du inte jobbar med din sår i hjärtat ditt, under en leder, när den dag kommer och den leder har en svaghet, det går upp alla de upprör som är inne i dig som du inte hanterade det. Mm. Amen. Amen. Låt oss nu ta en sång. Och vi gör en näst sista uppdatering ikväll. Och då sen på slutet så ska Gaudet och jag få flytta oss till muren och välsigna varenda en som har gett ikväll. Och det är ju fortfarande några minuter kvar i den här sändningen. Så vill du vara med, känner du att du vill vara med, så under nästa sång nu som kommer, så varsågod och använd swishen. Använd Vips om du är från Norge och ring till callcenter och få inbetalningskort eller använd plusgiro. Det är så underbart att vi kan hjälpa varandra och du kan bära Vision Sverige med dina gåvor, med dina böner. Tack att du gör det. Yes, och precis som jag sa, det är ju underbart när vi är tillsammans och när vi gör detta tillsammans. Och det är ju så att under kvällen så har ni varit så fantastiska och skickat in gåvan till Vision Sverige och muren har växt. Och den växer och den växer. Under den här sista halvtimmen så har inte kommit en enda krona och det betyder att vi kan inte bygga på muren. Och det är ju så att ibland så blir det så. Det är, alla folk, alla människor kan inte ge hela tiden, varje kväll och så här. Vi förstår detta, men det är just därför det är väldigt viktigt att du ska vara med, du ska vara glad när du ger. Så oavsett om det är 10 kronor, 100, 200, 500 eller 1000 kronor eller mer, det är ju upp till dig. Så jag är så tacksam till de här människorna, Bernd. Så jag kommer att läsa de här människorna som har gett ikväll. Och det är ju Bernd och Ann-Marie, Anita, Ingegärd, Konstantin, Peter, Rickard, Karl-Olof, Ulla, Margareta, Anita, Karl-Olof, Gunvor, Maria, Gunlis, Rolf, Ann, Karina, Kristina. Och nu är det min mobil som snurrar här. Carmen, Stig, Sven-Erik och Urban och Jan-Erik. Det är de här människorna som har skickat antingen en hel sten eller halv eller en tredjedel. Men ni är inräknade i muren. Tänk fantastiskt att det växer, det blir tjockare och tjockare. Och vi vet att det finns människor som ger. Och du är en av dem. Och när vi sen om en 20 minuter, när Gaudet och jag står här och när vi lägger våra händer på stenarna, så kommer den helige ande att röra vid dig. Det är jag säker på, för att den helige ande, han bara gör det som är gott. Han vill välsigna dig, han vill uppmuntra dig, han vill leda dig till Kristus. Han vill att du ska också känna glädje. Så när du tittar på Vision Sverige, när du får mat, och du får en fantastiskt god mat ikväll av Gaudet. Just de här bilderna, de här små, små saker i varje berättelse. Det är Herren som uppenbarar sin vilja för ditt och mitt liv. Så under de här sista 20 minuterna nu när vi ska höra mer av Gaudet och historierna och de här personligheterna, så känn dig fri och ge din gåva till Vision Sverige. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar.
Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya Testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Tack för din gåva. Nu fortsätter vi sista halvtimme. Och jag tänker att vi pratar lite om Abraham. Tronsfader. Tronsfader. Fantastisk historia med Abraham. Gud kom till honom i Urkeldenin, Urkeldenin, Irak nu. Och sa han, Abraham, förlåt allt, ta din kone och rejse till missionkallelse. Och jag ska ge dig Kanan och det ska vara ett fantastiskt liv. Och han obey. Han lyssnade 100%. Så alla förväntade fantastiskt då han skulle uppleva fantastiskt liv. Men det han upplever först, vad upplever nästa? när han följer vad Gud säger 100%, han får famine, hungersnöd, familjeproblem och krig. Och här är det första din vi lär, att det vi säger att vi när du when you obey God 100%. Du kan tolka till mig. När du lyssnar till Gud 100%. Du förväntar att det är en seger 100%, men det du får är hungersnöd, krig och familjeproblem. För det är akkurat när han kom till Kanaan, Abraham, han måste gå till Egypten och det var en hungersnöd där och han träffade med hela episoden med Egypten och han må leva sin Sara systra med och Gud räddade den dagen. Han kom ut och då blev en konflikt med Lot, sin nephew, och då de måste splittelse i familjen, han måste ta en avgörelse och splitta det, och efter det några månader senare blir en krig med Sodom och Gomorra, så han må bara stola på Gud, med bara 334 gutter i sitt hus ska säger över 5 gånger, så han går med en stor tro till att bara kämpa de 5 gångerna. Det som jag bara säger till dig är att du må förvänta att även om du obey 100%, att livet ska vara vanskligt och inte ska vara lätt. Mm. Det vi tror många gånger i kristenheten att när livet är helt fantastiskt, där bevisar att Gud är med och allt är okej. Okay. Och om det blir vanskligt, Gud är inte med. Jo. Men det är helt motsatt i Bibeln. Gud är med 100% och därför det är vanskligt. Precis, helt vänt. Det är helt omvänt. Att tänk att Abraham like, nej, det är signerat. Det är inte för det. Det är inte signerat, det är inte för det. Nej, jag förlåter allt och det kommer här och det blir hungersnöd och bara familjeproblem och så. Nej, jag bara kvittar och bara reser hem. Mm. Han har inte gjort det. Han bara förväntar, ja men ja, det är inte bevis att när det är vanskligt, det är tufft runt mig, att det betyder att Gud är inte med. Bara han fortsätter och varit med. Mm. Amen. Det är den första biten och delen av Abraham. Du har två till som du vill peka på. Det andra ting med Abraham, att vi tror att Gud, när sa han Abraham, nu ska ha ett barn, Isaac, och offra han på altaret. Och vi tror att Gud bara med en gång gjorde detta med Abraham. Gud ger, det säger i Bibeln att Gud ger inte mer än vad vi tåler. Så Gud tränar vår lidighet. Han tränar vår tro. Så Gud med Abraham, när han ska offra Isaac, Gud visste att han ska spöra Abraham och offra Isaac. Men flera år tidigare, han begynner att träna han till att tro på han. Så när den test kommer, han är klar. Så först när han säger till honom att förlata ditt hem och jag ska sörja för dig. Så han tror på Gud och han går till Egypt och Gud räddar han i Egypt.
Och när han den krig med de fem kungarna och han bara går med flera gutter och han övervinner och han vinner med den krig. Men också när Sara säger till Abraham, du Abraham, den dame, den slava kan inte vara här, du måste kasta henne ut. Och Abraham säger nej, det kan jag inte göra, Ishmael är sonen min, jag kan inte göra det med sonen min. Och då han går och ber och Gud säger till honom, Sara hade rätt. Hä? Vad menar du med det? Sara hade rätt, kasta henne ut. Ja, men det er sånn min. Ja, men det kaster henne ut. Ja, men hun skal dø i ørken. Jeg er en ørkenmann. Jeg vet om hvis jeg kaster henne ut i dag, om to dager, vannet skal være slutt. Og hun dør i ørken, og sånn min dør. Ja, men du må stole på meg. Du må stole på meg. Jeg skal sørge for dem. Skal du sørge for dem? Ja. Og da Abraham dagen etter, han bare henter en glass, en eske med vann, gir henne til Hager, sier Hager, ha det bra. Han kunne sende med henne Eliezer Dimashki, sin assistent, men han gjorde ikke det. Han bare setter henne på en esel, gir henne en eske med vann, ha det bra, Gud skal sørge for deg i ørken. Og han som ekspert på ørken, han vet at hun skal dø. Så han måtte stole på Gud, at Gud skal redde Hager og Ishmael. Och då han hör efter 2-3 månader hon ringer han från Egypt. Du Abraham, Gud redde mig. En engel kom i örken och gav oss vann. Och då Abraham visste att Gud redde dem. Så Gud bara tränade Abraham flera troprojekt. Så när det största troprojekt kommer Abraham och Gud säger Abraham, nu ska du leverera Isaac som en offer. Och Abraham sitter och tänker och ber. Du, Gud vart med mig när jag gick ut av Urkeldenin. Han vart med mig i Egypt. Han vart med mig emot kungen av Sodom och Gomorra. Han vart med Hagar och redde Ishmael och Hagar från örken. Där Gud kan också rädda Isaac. Och det är det som Gud gör med oss. Och det är därför det är väldigt viktigt att du skriver vad Gud gör med dig. Så du har detta i en boka. Så när det stora test kommer, du bara huskar, Gud gör det och det och det och det med mig. Så den stora testen, hvis han räddar mig i de fyra små test, jag är klar för den stora test. Mm. Det finns en sång, Count Your Blessings. Yes. Kommer du ihåg det här i Amerika? Det är verkligen så, räkna, räkna, räkna. Det har jag faktiskt aldrig hört hela mitt liv på det här sättet om Hagar och Ishmael. Mm. Det var ett faktiskt test. Han visste att om inte Gud räddar dem så är de döda. Ja, för han bor i öken, han vet det. Mm. Så då akkurat jag säger till dig att du har motorcykel och du är väldigt expert på motorcykel, men jag säger att ska vi bara ha en hjul, inte två. Alltså nej, det går inte. Du träffar väggen med en gång. Det går inte. Så Abraham visste att hvis Hagar går alene och han inte sände sin assistent, hon ska dö. Men då han satt han bara och de hade inte telefoner eller SMS. Så han måste bara stola på Gud att hon går till Egypt och han bara ska sörja för henne. Fantastiskt. Låt oss höra det tredje. Den tredje historien med Abraham är det största troprojekt. Och alla tror att det största troprojektet är att självfallet du kan vara oenig med mig. Att när han offrar Isaac i alter. Men jag tror en av de största troprojekt, den sista mirakel som skedde i Abrahams liv. Han är on the deathbed. Han ska dö snart. Och han hämtar Eliezer Dimashki, han sin högra man. Så sätt din arm under min här och lova mig att du ska resa till andra byn, finna en jente till sonen min. Och hämta henne så han kan gifta sig med henne. Han sa, men vad om hon säger nej? Vad om jag finner inte någon? Och hvis jag finner någon, vad om hon säger nej? Du, det är inte ditt problem. Min Gud ska fixa det. Mm-hmm. Så Abraham in the deathbed, han måste stole på Gud. Att Gud ska bruka en annan person. Och den personen ska resa på egen hand. Och finna en jente. Och den jente ska säga ja och familjen ska säga ja och han hämtar henne tillbaka och ger den till Isaac. Så Abraham när han blir äldre, hans ja, Gud tränger inte mig till att ha mirakel. Han tränkte mig med Isaac när jag offrar Isaac under alter. Han tränkte mig med Hagar att jag kan göra detta, men i denna nästa fas han tränger jag dör snart. Så jag måste stole på Gud att han brukar en annan person i livet mitt till att ha det mirakel kommer.
Og den andre personen han hadde ikke tro. Den altså, man skal si, jeg vet ikke, jeg klarer ikke det. Og den sier han, slapp av. Det er ikke du som skal fikse det. Det er min Gud, han bare bruker det som en verktøy. Og dette er høyere tro. Tenk at jeg tror at Gud skal bruke en annen person til å fikse et problem. Og løse det for meg uten at jeg er involvert i det hele tatt. Jeg bare sitter og ber, og han, Gud kan bruke andre. Og Eliezer Demeske gikk, han fant Rebekka, snakket med dem, med familien, og satte en tegn og sånn, og han satte dem med historie, og de sagt ja, og Rebekka kom og gikk til Isaac, så han var en gift, arranged marriage, og han hentet henne, og Rebekka elsket Isaac, og historien gikk videre, og Jesus kom fra Isaac, på grunn av Abraham måtte stole at Gud kan bruke en annen person, og ikke Abraham selv, til å fikse det problemet. Underbart. Det är lätt att kanske lita på sig själv, men att lita på någon annan som inte har samma tro som dig. Ja. Det är verkligen sant. Det är mer lättare att jag har tro själv för precis. Det jag gör med. Ja. Men när jag måste stole att du ska ha tro för mig. Mm. Att Gud ska bruka dig till att fixa mitt mirakel. Abraham hade gjort det om han hade varit yngre. Men han var ju, som du sa, gammal och nära döden. Men han hade tro. Och jag tror också att det är din nivå att Abraham nå i den perioden där att Gud trenger inte människor till att ha mirakel. Han kan bruka vem som helst. Och det är att det mer vi går med Gud, Gud är inte avhängig av mig. Och det är kanske den det man fortalte mitt historie, att vi tror att vi är så viktiga för Gud, att Gud kan inte göra någonting. Han trenger mig. Och den god nyheten idag, eller ikväll till dig, Gud trenger inte dig. Han har inte behov för dig. Det är Guds nåde att han brukar dig. Mm. Vi tänker av och till att det är oss som ska frälsa världen, ska göra det. Gud är avhängig av oss, stockars Gud är alene. Himlen kan inte göra någonting utan dig. Det är du som är en hero. Nej, det är inte det. Det är Gud i sin mäktighet. Han bara brukar mig och dig. Och hvis inte vi är villiga, det är det som Mordecai sa till Esther. Sa till henne att Gud ville bruka dig, men hvis du säger nej. Han ska finna en annan till att fixa det en annan måte. Men det är från Guds nåde att han ville bruka dig. Mm. Amen. Underbart. Fantastiskt. Du har verkligen någonting där, små saker i varje historia. Som är inte så små, utan stora sanningar. Mm. Underbart. Ska vi hoppa till Isaks, en av sönerna, Jakob? Ja, jag må avsluta med Jakob, för det är mye i Jakob, men Isak, det är en av de enklaste historierna i Isak. Alltså, Isak, han hade det bästa far i världen. Du kan inte ha bättre än pappa Abraham. Mm. Bästa tro, helt, bästa i allt. Och Isak lärde från Abraham mye. Han lärde från Abraham tro på Gud. Han lärde från Abraham att höra på Gud, för han hörde på Gud när han inte gå till Egypt, gå till Palestina istället. Men det är en ting Isaac lärde från Abraham som är inte bra. När Isaac var i situationen, han gick till Abimelech, han sa att Rebeka är syster min. Var hade de lärt det från? Exakt. Han lärde från Abraham. Fordi han sa pappaen sin gjorde det to ganger. Han sa at Sara er søsteren min. Og det er når du har sterk lede, sterk far, og han har masse gode ting, du bare svelger alt. Svelger de gode sider av han, tro og alt og sånn, og svelger de svake sider. Og det er hvis du er med din mentor, du må bare sitte ned og si, hva er svakhet av min mentor? Så når jeg går i samme situasjon, jeg lærer å ikke gjøre akkurat samme feil som min mentor har gjort. Jeg lærer det gode ting av han, men jeg skal ikke være som Isaac og kopiere den negative side av min mentor. Precis, och det är ju det som du sa. Han hörde vad pappa sa i Egypten, och så blir det ju också. Ja, men jag kan också göra så. Mm. Men det blev inte så bra. Nej, men i Guds nåde, han räddade Sara och han räddade Rebeka. Så Gud var involverad. Och det är för det är Guds nåde som täcker vår svagheter. Men att det är det hela poängen, att hvis du har en stark mentor eller far eller pastor eller ledare, inte döma dem, men bara lära. Okej, där är deras stark sida. Jag ska lära från det. Och den svaga sida, kanske han är väldigt upptatt och inte passar på sin familj, eller inte går med pengar, eller bara lära det, din svaghet. Se på detta tydligt, säg, jag ska inte gå denna vägen. Och hvis du har bara den bevissthet, ska inte gå den svaghet vägen,
da du er allerede i beredskap. Mm. Ja, precis. Isak hade perfekta förutsättningar så här, och sen blev det också lite så att han fick två söner. Ja. Och Bibeln säger att jag älskade en och älskade inte den andra. Mm. Precis tvärtom, det som Isak, otrolig historia där också. Ja, ja, det är vi går till nästa historia, och det kan avsluta med det, vi har bara ett kvarter. Jakobs historia är en väldigt stark historia. Och jag syns att Rebecca, när hon hade två barn in i sin belly, hon bara gick och bett, varför jag har vondt. Och då Gud sier til henne att du har to, och den yngre skall vara härska över din äldre. Så Rebecca från starten visste att det är Jakob som skall leda vägen. Jag vet inte om Rebecca sa det till Isaac eller inte, men det visade sig att Isaac älskade Isa, för att Isa var lite mer stark och han bara har massa med fisking och göra, eller han är Isa hunter, jäger och sånt. Men Jakob var han bodde i tälten. Och då på en måte, når det kom til en tid, Rebecca, når hun så at Isaac fortsatte med den offisielt historie, hun måtte redde situasjonen. Og da hun gjorde den triksing at hun lagde mat, og når Isaac skulle gi velsignelse til Isa, så hun bare sa til Jakob, kom Jakob, her er mat, gå til pappaen din, og satte en hår over seg. Så Jakob sa, men pappa, hvis pappa vet, han kan forbanne meg. Nei, det blir over meg. Så hun prøvde å redde dagen, og gjorde den triksing, og da Isaac ga den triksing, det er akkurat som Sara prøvde å redde dagen, og ga Hagar til Abraham, vi må ha en sønn, jeg har ikke sønn, her er Hagar, hente et barn fra henne. Det var en god, Gud har en løfte, men når Gud ikke kommer, vi prøver å fikse løftene på egen hånd. Mm. Sara prøvde med Ishmael, og Rebecca prøvde med den triksing med Isaac, og la Jakob trikse Isaac, og hva er konsekvens? Jakob måtte leve hele sitt liv som en refugee, fordi han måtte rømme. Så av og til, Gud gir oss en løfte, men vi ser omstendigheter imot den løfte, og da er vi i panikk, og vi act in panikk, og da er vi ødelegge. Fordi Gud har en vei, men av og til, den kommer ikke på den måten vi forventer. Så Sara kunne ikke vente, så hun bare skapte Ishmael, og Rebecca kunne ikke vente, så hun fikset det på sin egen hånd, og lagte den messi. Men det som jeg må snakke om nå er Jakobs historie, og det er en utrolig sterk historie. Jakob har ikke peiling hva som foregår. Mammen sin sier til han at kom, du bare trikser din far, og plutselig han måtte rømme fordi broren sin ville drepe han. Så han bare rømme, og da sitter plutselig han bare må sove på et sted. Når han sov, Gud åpenbarer seg til han, og det han så yngre kom opp og ned. Han faster ikke, han ber ikke, han gjør ingenting. Men bare Gud bare viser seg til han. Og vi forventer da, ok, da Gud nå viser seg til han, da nå han skal ha fantastisk liv. Når Gud supernaturally viser seg til deg, da hele livet skal være veldig enkelt. Men neste 14 år har vært helt mareritt. Han frelsker seg i en jente, svigerfaren bare trikser med han, det blir en jalousi mellom de to søstre, og blir et mess i 10-12 år med mange barn, 4 koner, og det blir en galskap. Verkligen. Og når han skal prøve å rømme, Gud viser seg til han igjen, og sa, nå ting skal være i orden, nå når han lever supernatural life, ikke sant? Og det var skjedd etterpå når han bare kjemper med han hele kvelden. Hva heter du? Jakob? Nei, du heter Israel. Da, nå fra nå, da, det er fantastisk. Nå skal være alt er i orden nå. Fordi nå Gud bare treffer han, og da han skal leve supernatural life. Han skal leve messless life. Ikke noe problem. Men noen måneder senere, datteren sin blir voldtatt. Noen måneder senere, barna sine løgn til han sier at Josef blir drept. Og han bare lever 15 år, tror at Josef er drept. Og Gud sier ingenting. Gud sier ingenting. Og det er det som er i den historien, at vi tror at hvis vi bare har en encounter with God, livet vårt skal være så lett. Og det er bare helt imot hva Bibelen sier.
I Jakobs historie, Gud treffer han gang på gang, men Gud er med han i den galskap. Han tar ikke vekk den galskap. Så hvis du går gjennom galskap, det betyr ikke at du er ute av Guds vilje. Amen. Det er midt inne i Guds vilje, og Gud er med deg, men dessverre, han tar ikke deg ut av den galskap, men han er med deg i den galskap. Og den siste, jeg opplever veldig, jeg vet ikke hva jeg skal si, men når Jakob, de forteller ham, du pappa, Josef er død, han blir drept. Å, ja, og 15 år, gang på gang, dag på dag, Jakob gråter til han mister øynene, han kan ikke se lenger. Og hvorfor i alle dager Gud ikke kom til ham med en drøm? Du Jakob, ikke bry deg, Josef er levende i Egypt, jeg passer på han, ikke bry deg hjemme i den løgne som skjedde nå. Gud snakker med han flere ganger. Hvorfor ikke kom i 15 år og si noe? Han sa ingenting. Det er slem. Det er slem. Har du opplevd noen ganger at du sier at hva Gud gjør mot meg i livet mitt er slem? Det er lov å si det. Så Gud tillater en løgn til å lede Jakobs liv i 15 år uten å advare han en gang. Men hvorfor det? Tenk hvis Gud kom på en drøm eller en visjon, eller Jakob, Josef er levende. Dagen etter, hei gutter, dere lyver etter meg. Gud viste åpenbart til meg at dere lyver. La oss gå til Egypt og redde Josef. Tenk hvis Jakob gikk tidlig og prøvde å redde Josef fra Potipar. Hvor er Josef? Han er i fengsel. Nei, her er penger, vi må ta han fra fengsel. Da hele planen blir ødelagt. Men Gud måtte vente 15 år til Josef er ferdig med historie, til Josef blir en prins av Egypt, og da, den dagen Josef da treffer sine brødre, gå til pappa min, la han forlate alt, la han komme dagen etter. Samme kveld, Gud kom på en drøm. Jakob, hallo! Du, ikke være redd å gå til Egypt. Du har ikke snakket med meg i 15 år. Hvorfor ikke sa det til meg at han lever? Hvis jeg sa til deg at han lever, det hele planen blir ødelagt. Du måtte leve i den løgn til Josef er klar. Til den planen er klar. Og da mange ganger Gud sier ikke ting til oss, eller tillater ting til skjer til oss, som er ikke forståelig, som er ikke rett, som er ikke rettferdig. Og vi blir sur på Gud, men Gud har en plan til slutt. Og hvis vi stoler på Gud, til slutt, Gud bruker den planen til å redde Josef, til å redde Jakob, til å redde brødre, til å redde alle. Men de må gå gjennom den vanskelige, den tøffe periode, den tøffe tid. Jakobs historie forteller oss at Gud er i kontroll. Vi forstår ikke alt. Gud har ikke rett. Gud må ikke si alt til oss. Men han er i kontroll, og han skal redde dagen. Amen. Gavda, att vi måste fortsätta med såna historier nästa gång du kommer. Det är så fantastiskt. Men tiden rinner iväg och det är ju bara några minuter kvar. Vi har en sång nu och direkt efter sången så ska Gavda och jag få flytta oss till muren. Och så ska vi be avslutningsvis till dig eller för dig. Så om du känner att du vill vara med i den här bönen så var med nu och skicka din gåva till Vision Sverige. Och om bara 2-3 minuter så står vi bakom muren, lägger våra händer och så ska vi förvänta oss att Gud själv rör vid dig. Yes, Gavdat, nu är vi snart framme till att be. Men nu har vi faktiskt Berita som har skickat 1000 kronor. Och det är 2 stenar. Amen. Underbart. Halleluja. Och så har vi Margareta. 500. Tack Margareta. Tack Margareta. Och Ingegärd 500 kronor. Tack Ingegärd. Halleluja. Tusen, halleluja. Tusen tack att dere står med oss på Vision Sverige och bygger kanalen vidare. Den kanalen är en väckelsekanal som vi bara har detta till att spre evangeliet till svenska folk. Det är hopp för Sverige. Det är Jesus till Sverige. Det är vi inte eget personlig eller plattform. Det är bara för det svenska folk till att nå folk med evangeliet. Svensk, arabisk, farsi, somalsk, serbokroatsk.
Låt oss nu lägga våra händer på muren. Tack, och så Jesus. Ber vi. Halleluja. Tack Jesus för våra vänner. Tack för varenda en som har gett ikväll. Halleluja. Inte bara ikväll utan som står med oss. Men speciellt nu ikväll, halleluja. Fader. Tack, vi har sagt att vi lägger våra händer. Helige Ande, jag ber dig. Halleluja. Rör vi människor. Rör vi människors hjärta ikväll, Jesus. Tack att de betyder så mycket för dig. Tack att du älskar varenda en. Herre, jag ber. Tack, att vi på Vision Sverige, vi ska se mirakel, under och tecken med människor som står med oss. Halleluja. Som bönekrigare, som bönestödjare, som partners och som ger ekonomisk medel till Vision Sverige. Välsignas varenda en av dem i Jesu namn. Vi ber för välsignelse över deras hus, amen. Över deras hem. Vi ber för de som ber för oss, tack, som stöttar kanalen. Välsigna dem ikväll, Jesus. Vi tackar dig för var en som ser på kanalen, för en som ger till kanalen. Halleluja. Vi ber akkurat ikväll du välsigna dem tillbaka. Amen. Vi ber för deras familje att du bara din välsignelse, din smörjelse, din närvaro fyller deras hem. Och vi ber också att de får tillbaka av de som de står hos oss. Vi ber att de, amen. Också får en underlig gaver, att de står med oss. De är en del av familjen. De är en del av den här som bygger kanalen vidare i Jesu Kristi namn. Amen. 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 Tack så jättemycket, Gaudat. Underbart att ha dig i studion. Välkommen tillbaka, både som gäst och naturligtvis, du är alltid välkommen. Men nu har vi bara en minut kvar och vi måste avsluta den här kvällen. Jag vill bara tacka er som står med oss i Vision Sverige. Tack dig, Zoran, och Ruben och Monica, att vi står var eneste uke och var eneste kväll till att bygga kanalen. Det är så viktigt att vi står för Guds ord, den sanna Guds ord. Jag vill uppmuntra dig ikväll. Hvis det är en ting du bara går ut av detta, läs Guds ord, hör, det finns apparna, hör Guds ord. La Gud snacka med dig, inte från historien, fra mennesker, men fra historier fra Bibelen. La Gud snakke til deg. Den hellige Anne bruker Bibelen og historier til å fortelle oss sannheten. Amen. Amen. Takk så jättemycket. Gud velsigne deg. Sov godt og missa ikke morgondagens program herifrån. Og det er Monica og Ann-Sofie som leder programmet. Det kommer bli helt fantastisk. Gavdad, stort takk. Tusen takk. Amen. Takk. Gud elsker deg.